Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! I'm Ozzy Osbourne, and I'm the Prince of Darkness. Cut! The Lich King is the Prince of Darkness, Ozzy. Well, maybe you're the one who's been riding a crazy train, but I've been the Prince of Darkness since 1979. There can be only one Prince of Darkness. World of Warcraft. Try it for free at warcraft.com. Rated T for Teen. What's your game? Välkomna till ett avsnitt där vi ska minnas Ozzy Osbourne som har gått bort tyvärr för oss. Det var väl inte oväntat, men det kanske kom fortare än vad vi hade tänkt oss. Efter den fina avskedskonserten han gjorde. En fullsatt sådan, och den har ni kanske sett allihopa lite på video och snuttar och sånt där. Finns på olika ställen. Väldigt snyggt gjort tycker jag, och en fin avslutning och sånt där, men den tog nog rätt så mycket på krafterna, tror jag. Vad tror ni? Jag ibland undrar om man skulle ha levt lite längre om man inte hade gjort konserten, men han ville ju göra den där själv. Han ville ju ta farväl, det var ju väldigt tydligt, så han var nog nöjd där. Ibland kan det ju vara så där när du lever för någonting. Jag ska bara göra den här konserten, jag ska bara göra det här. Och liksom tappar kraften lite efteråt. Jag kan tänka mig att det kan vara det. Det var lite det jag kände också, att han var färdig. Så tittar man på videon så ser man ju hur det sprätter i gubben hela tiden. Han har ju sån tendens att vilja resa sig, och benen orkar inte med och sånt här. Sen har man ju förstått att det är lite fuffens med sången och sånt här, och det är inte riktigt det vi hör alltid i sändningen, det som hördes på stadion där. Men det skulle Kiss aldrig göra det. Nej, det skulle aldrig Kiss göra. Men samtidigt så spelar inte det någon roll för min del. Nej. Inte ett dugg. Ni pratar om det här med att det tog knäcken på dem. Jag tror att det är så här, att många som är väldigt, väldigt sjuka, de har en förmåga att liksom skjuta upp det här, vad ska man säga, själva döendet, för att de är så pass inne och tror så mycket på det som ska hända. Till exempel om det är som så att ni har någon anhörig som ligger på sjukhuset som är jättesjuk, och de håller ut ända tills ni kommer, och sen när ni har varit där och sagt hej då och sånt där, så går liksom bara luften ur de här. Jag skulle kunna tänka mig att vi har något liknande med Ozzy. Han fick säga adjö. Det tror jag också. Tony Iommi sa ju det, att under rehearsals så han såg ju han fick ju anstränga sig. Han såg ju väldigt tagen ut. Och Tony Iommi sa ju det också, att det var det här Ozzy ville göra. Så därför så all kraft och energi gick åt det här framträdandet. Och sen tydligen hade han väl sagt till Sharon också att han visste inte att det var så många människor som älskade honom och uppskattade han som artist. Tony Iommi sa ju också det, att han skulle verkligen köra så många låtar. Han tyckte inte att han skulle köra så där många låtar. Men Ozzy stod på sig. Nej, jag ska köra mina Ozzy-låtar, och så ska jag köra Black Sabbath-låtarna. Och sen får ni inte glömma in alla de här mötena som var backstage. Ja, det också. var häftigt. Ja. Så man såg när de tog bilder och stod och poserade där. Och en sak som jag reflekterar som är rätt så stort där, att Tobias Forge, Ghost, han fick vara där, och när man tittar på honom så känns det som att han själv inte riktigt förstår vad han är. För han tycker att det är så mycket stora artister, och han går runt själv och tittar och känner sig lite frånvarande och tagen utav stunden, ser det ut som där. Så att jag tycker han ser lite, vad ska jag säga, han passar inte in där på något sätt. Men det gör han väl. Jo, men han gör ju det som artist, men han signalerar att shit, vad fan gör jag här ungefär? Ja. Han kände kanske så. Jo, men tänk du, det var ju så många stora akter där och kända gubbar, så att såklart man känner sig lite konstig när man går där. Och
Så hela Black Sabbath, Metallica och andra fideluttar som står där. Det var ju otrolig uppsättning av band Ja. lyckades få till. Man hade ju hoppats att det skulle bli något liknande för Kiss någon gång. Någon sån här hyllningskonsert med Kommer aldrig hända. band. Never say never. För att det var lite prat om vi ska få lite Kiss-kopplingar i det här avsnittet också. Det var ju mycket prat efter den här konserten. Det här skulle Kiss ha gjort som sin sista konsert, en liknande grej. Ja. Skulle det finnas en sån tanke för Kiss att kunna göra det, eller är det egorna som stoppar det? Jag tror det skulle kunna gå jättebra att hitta band som var villiga att delta. Om du kommer ihåg det här de gjorde på 90-talet, den här Kiss My Ass, Classic Kiss Regroove, den där skivan. Så var det ju jättemånga artister som stod på kö och ville vara med. Du hade Stone Temple Pilots, Megadeth och så vidare. Men då var det ju skivbolag som satte stopp för allting. Och de är ju fortfarande stora Kiss-fans. Många av de här grunge-banden, eller banden, de var ju stora Kiss-fans. Så att det finns ju artister som jättegärna skulle vilja spela Kiss-låtar. Du ser ju till exempel Anthrax har gjort 4-5 Kiss-covers och så vidare. Du har Megadeth har gjort covers. Det finns ju oändligt med band som skulle gärna bidra. Det tror jag. Problemet tror jag är att Paul Stanley skulle tycka det var jobbigt och inte få vara i centrum. De skulle behöva sätta honom på en tron 10 gånger större än Ozzys, där han fick sitta liksom göra tummen upp till de som spelar. Ja, han har ju lite jobbigt att inte få, det tycker jag man har upptäckt, att han tycker det är jobbigt att inte få vara the main man. Så att om han på något sätt kan få sitta där och göra tummen upp och tummen ner som Caesar eller någonting under konserten, lyckas de få till någon sån variant, då skulle det kunna gå. Jag tror banden finns som vill spela. Sebastian Bach och Skid Row och hela den här. Det hade ju varit någonting. En återförening med Skid Row och så kör de. Paul är lite mer återhållsam, för det stämmer om man tittar på det här. Bernt hade ju med i Bernt-journalen när han får ett jättesnyggt träbord med så här resin. Och jag har sett de här borden och de här killarna börja göra sådana där bord. Otroligt vackra bord. Så skulle jag ha råd så skulle jag ha ett sånt bord gärna, för de är otroligt vackra. Men han har väldigt svårt, han visar känslor och han säger det, men hans ansikte uttrycker inte riktigt det. För att hade det varit Gene Simmons på en sån där avslutning, då tror jag han hade stått och bölat hela tiden. Ja. Det gjorde han ju efter konserten. Han var ju väldigt tom efter konserten, och han var ju han var väl den enda som nästan gav en intervju tillsammans med Tommy Thayer efter Madison Square Garden, för Paul stack iväg och gömde sig, och samma med Erik Singer, det var ju stort sett bara Gene, så att det är nog som du säger, att jag tror att det ska vara svårt för Kiss att göra det där. Ja, men jag tror att Paul är en sån person som har nog väldigt svårt att ta till sig när någon hyllar honom. Om man lyssnar på när Paul diskuterar plattor, att ja, det var väl så där, det var liksom det bästa vi kunde komma fram, istället för liksom att tycka att vi gjorde ett bra jobb på den här plattan, och det är det som har varit lite tråkigt med om man backar bandet tillbaka. Det har ju liksom varit Alive, Destroyer, Creatures hyllar han ju för sig, även om det inte varit någon försäljningssuccé, och sen är det väl egentligen bara Lick It Up och Revenge på den osminkade. Sen har han ju sagt att mer eller mindre allting jag gjorde däremellan var liksom ingenting att ha. Så jag tror att han har väldigt svårt när någon kommer fram och säger att ja men herregud, du har betytt jättemycket för mig, du har en låtskatt på de här 50 åren som är, ja men alltså det är unbelievable. Jag tror han har svårt att ta till sig att någon ser upp till honom. Och medan Gene är tvärtom, att Gene myser ju bara, mera. Tror du inte att Paul är en sån här person som inte bryr sig om sånt? Han skiter men jag tror Paul Stanley, han är ingen sån här hyllningskille. Han brukar ju tala rätt nedvärderande om såna här tributband. Det har hänt flera gånger. Han var inte hjärnan bakom Kiss My Ass. Det var ju Gene som propsade för att de skulle få en hyllningsskiva. Det var ju lite roligt att göra en hyllning till sig själva. Men ändå, han tyckte det var en bra idé och tyckte om det. Paul var nog inte så inne på det. Och, så han har aldrig varit någonting för det här med tributgrejer. Men vad säger Bernt då? Jo, jag tänkte backa tillbaka till Bernt-journalen, för att för några veckor sedan så
hade vi ju att faktiskt Paul fick ur sig en topp 5-lista. Och där var det ju Destroyer och det var Alive och det var ju flera plattor som Sonic Boom. som man kan precis Sonic Boom, inte att men det var faktiskt lite överraskande. Ja, det var Så pass nytt. Mm. Ja, men är det inte det att han är stolt över den bara? Jo, men det tycker jag det ska de väl vara på alla plattor. Ja, men det kanske man inte är alltid. Men vad var det du ville komma fram till där, Bernt? Jag vill helt enkelt säga att det är inte alltid som han är svårbädd, utan i den här podden som Bandjournalen citerade ifrån, så där han bara pruttade ut sig de här 5, så var det klart. Jo, men det är ju en liten skillnad. Det är ju egentligen, han säger att han själv har gjort bra grejer. Alltså han har gjort bra grejer. Men han har ju aldrig sagt att Anthrax har gjort en jättebra cover av She. Nej. Jag tror det där är brister för honom. Mm. Men tror du inte som att när de spelar med Garth Brooks till exempel, Hard Luck Woman på någon... Letterman. Hade inte han backat ur det om han inte hade gillat det där? Nej, de var ju tvungna att försöka sälja lite skivor. Ja. Alltså Kiss My Ass var ju nästan lanserad som en Kiss-skiva, om ni kommer ihåg. Ja. Det var ju som den nya Kiss-skivan. Så att han vill ju sälja skivor. If never I'd met you, I'd never have seen you cry. If not for the first hello, you'd never have to say goodbye. If never I'd held you, my feelings would never show. Each time I start walking by, there's so much that you'll never know. I keep telling you a hard luck woman, you'll be a hard luck woman. Grace, the sailor's only daughter, a child of the water, too proud to be a queen. Grace, I really love you, I can't forget about you. You'll be a hard luck woman, baby, till you find your bed. Och så skulle alla skivor komma ut i de länder med deras flagga då. Det var väl inte riktigt så, nej. Nej, det var för dyrt. Det här konceptet har han ju kört ofta. Jag tyckte det mest lyckade var när han hade flaggan till det land han spelade på gitarren. Det tycker jag var lite häftigt. Ja, det var fint. Ja. Och jag skulle bara avsluta att vi inte ska vara så negativa mot Paul här nu. Att Bernt skulle nog säga, om jag säger så här, jag och Paul har nog en sak lika. Vi har väldigt svårt att ta beröm. För det brukar Bernt säga till mig. Att men jag tänkte precis säga det till Marco. Jag har ju sett när Bernt har hyllat dig att du liksom vrider och vänder lite grann på det. Och liksom, det blir nog bra. Ja. Jag är lite på Pauls sida där. Det är inte så lätt det där. Jag tror vi alla svenska män har jobbet med det nästan. Jag har också samma problem. Fast jag kan ju sen i andra stunden säga, när någon säger att det här är bra, ja, jag vet. Ja, men då är det lite kaxigt istället. Ja, jag vet. Ödmjukt. Och sen gör du så här bara... Ja, då kommer den personen fram istället. Ja, men så är det ju. Nu låter Marco ungefär som hans Solo. När prinsessan Leia kommer fram och säger, jag älskar dig. Och då säger han, jag vet. Ja, självklart. Bra film. Eller magiskt, som Johan Kihlberg brukar säga. Nej, vi börjar med Ozzys karriär då. En snabb tillbaka. Nu ska vi inte komma med fakta, för jag tror inte någon av oss har riktigt fakta om Black Sabbath och så. Men det var ju där han började. Hur har Black Sabbath påverkat er? För mig var ju Black Sabbath ett gamband, som vi säger här uppe. Ett gammalt band kanske man säger i Stockholm. Men ett gamband, alltså det var lite ute när jag kom in på 80-talet. Och de hade ju tappat det. De hade ju tappat oss i slutet där på 70 och trampade ju lite vatten. Så jag var egentligen inte så intresserad av dem.
min väg in var när jag började spela elgitarr och så hade vi ett band att spela. Iron Man. Det var ju en. Ja. Ja, Det är en helt klart. klassiker. Det är en klassiker. Paranoid. Ja. NIB. Ganska lätta på gitarr, men det lät jättefräckt. Så du kunde med enkla medel få det att låta stencoolt. Ingen kunde sjunga som Ozzy däremot. Han har en lite speciell sångstil. Men man kunde få det att låta ganska coolt. Så jag lärde mig alla de där liksom Iron Man och Children of the Grave. Kommer jag ihåg. Jag tyckte det var grym. War Pigs. War Pigs var ju cool. Det är cool text i den också. Gene Simmons favoritlåt förresten med Black Sabbath. Jag sa han i en intervju i veckan. Så att det var min väg in i Black Sabbath. Men ska jag liksom kolla så här tillbaka så jag var ju kom in, då var det mer snack om att Dio var lite bättre än Ozzy på sång. Ja, det kommer jag ihåg, det där snacket. Och då var det de här Mob Rules och vad heter den andra skivan han var med på? Han gjorde ju 2 där. Heaven and Hell. Heaven and Hell, ja. Så att egentligen, jag tror första skivan jag köpte för egna pengar med Black Sabbath, det var en sån här från 1993 när man var i tonåren. Och då var det ju The Humanizer. Och då var Ronny James Dio tillbaka. Han hade varit borta ett par år. Så kom han tillbaka och så gjorde de en skiva. Och det var så här kritik mot det digitala samhället. Det finns faktiskt en hel del poäng på den skivan som gäller idag. Men det är ju Ronny James Dio. Så för mig, vägen in till oss, det var via att de var så lätt att spela på gitarr. Alltså de var dynamiska låtarna. Med enkla meningar kunde du låta stencool när du lirar. Så att man kunde ju inte undgå kvaliteten på låtarna. Alltså de var ju grymma och det har ju växt under åren. Och sen Ozzy, jag vet inte, han har ju en annorlunda sångstil. Det tog ett tag att ta till sig det, men det finns ju ingen riktigt som kan härma Ozzy riktigt bra, så han var ju unik. Han är en unik sångstil, det har han. Den första plattan hette ju Black Sabbath, den släpptes ju, nu ska vi säga, 13 februari 70. Ja, det är tidigt det. Ja.
Ändå var den så nyskapande då, men Ja. jag förstod inte, om jag säger min kontakt kom med Black Sabbath, jag läste i poster och sånt här, men de var inte närvarande i poster när poster hade sin högtidsstund, för att då var de lite ute redan, så att de var ju inte med, och de var ju inte så här snygga heller på bild. Om man säger så. Scenkläderna var ju lite fula och lite fula frisyrer, så de var ju inte riktigt tilltalande som många andra band var på den tiden. Så att jag kom först i kontakt när jag började gå på skivbörsar tidigt 80-tal. Det var då jag började det, och samtidigt så hittade jag min första Black Sabbath-skiva hos min mosters och hennes man, för att hon hittade honom, så hade han ju med sig sin skivsamling. Jag fick bläddra där, och då hittade jag Nazareth och Hair of the Dog och sånt här. Och då hittade jag Sabbath, Bloody Sabbath. Precis. Med det där snygga skivomslaget. Och jag kommer ihåg när jag spelade den låten, då tänkte man så här: shit, det här är mörka grejer. Nu är det djävular och allt möjligt. Och när den är kom fortfarande... Det är väl mitten av 70-talet någon gång där. November 73. 73, Alltså var det så tidigt den också? Ja. Och herregud. Men den skivan gillade jag väldigt skarpt, och speciellt Sabbath, Bloody Sabbath, med de här höga tonerna och skriken och sånt där. Det var riktigt häftigt. Och riffet är den. Jättebra. Är inte Sabbath ett riffband egentligen? Ja, verkligen. Det är verkligen ett grymt riffband. Oj. Hur har ni andra kommit i kontakt med Sabbath då? Nej, jag har nog liksom inte varit fast i Sabbath sådär. Det är vissa låtar som vi har liksom kört med band och såna här grejer. Det är på den vägen jag kommer liksom i kontakt med Sabbath. Det var ju ingenting som... Det Vad var körde ni för låtar då? Ja, det var ju typ Iron Man och... Paranoid. Ja, Crazy Train tror jag vi körde också. Ja, det är ju men det är en Ozzy-låt. Nu ska du inte blanda ihop det med Black Sabbath. Här. Nej, det är lite skojar för bara. poppy. Det är lite för poppy. Ja, där ser jag. Jaha, där ser jag. Vad lirar du då förresten, Roger? På gitarr eller? Ja, det finns ju jättekola bilder på hans profil när han spelar guren. Och in och kolla, han ska se stentuff ut där. Jag har bilder från den första konserten. Nu står vi med ryggen mot publiken, hela bandet. Nej, varför? 80. Det var 1980. Vi var så jävla nervösa. Ja, Bernt, vad hade du för grejer? Nej, jag tror att jag faktiskt slår er på den här punkten. Det var ju nämligen så här att när jag var betydligt yngre, runt 16, och fortfarande bodde hemma, och min mamma sa till mig hela tiden att pizza, det är någonting starkt, det ska du passa dig för, det är inte gott med pizza. Nej, och då hade jag gått på det i alla tider. Och så parallellen då till Black Sabbath. För när jag åker tunnelbana, då ser jag ett syntband som har en platta som heter, jag tror den heter Electrical Ecstasy eller någonting i den stilen. Och så tänkte jag, Black Sabbath, men det är ju ett syntband. Det kan man inte lyssna på, kan inte lyssna på synt. Så då gick ju de bort. Ja. Det är typiskt Bernt, han får så här idéer ibland i huvudet. Ja, men jag såg ju omslaget och så tänkte jag, ja men det är ett syntband det här. Är det den kan där som är så här konstigt, om det är några bollar vid en trappa eller vad fan det är för någonting? Det ser jättekonstigt ut. Jag tror att det är hård. På riktigt så tror jag att det där är hårdporr. De håller liksom på och gör grejer med varandra för att göra nya sådana här syntgrejer. Titta noga, så får ni se att det är snusk där igen. Jag hittar snusket, vart den är. Det vill inte jag gräva mer i ditt huvud. Lite där, snabbt här, men du får lägga in en bild från Rogers hemsida. Han står i blond frisyr och det ser ut som han lirar på en Les Paul. Han ser ju hur grym ut som helst. Ja, han ser tuff ut. Jag var inte spionerad. Men Johan, när kom du i kontakt med Black Sabbath då? Ja, jag är ju den här generationen som börjar läsa Okej och men det var liksom, jag visste vilka Black Sabbath var och jag hade ju var det med Ian Gillan då i sådana fall? Ja. När han gjorde det här Stonehenge eller vad fan det var. Vad heter han?
Born Again, heter den så, skivan? Born Again, med det här bebisen som är alldeles röd i ansiktet. Ja, den kommer jag ihåg. Men det var ju liksom så här att de här äldre diskuterade att med Black Sabbath, de var ju mycket tyngre än vad Kiss var. Och det var ju liksom, Kiss var ju blöjpop. Så att... Ja, nej, men jag kan väl säga att kanske för 15-20 år sedan så köpte jag på mig lite Black Sabbath-plattor och tänkte att jag ska liksom ge det en chans. Och jag säger absolut att det är inte dåligt, men det är liksom ingenting som triggar igång någonting i mig. Jag kan tycka att det är liksom, jag förstår storheten. Jag menar, de hade ju maffiga riff, det här tunga, mörka, var ju det var ju de som startade hela den eran. Så det ger jag absolut cred för, men nej, jag har faktiskt det kittlar liksom inte. Nej, men det kan du ju inte göra alltid. All musik tilltalar. Men däremot så förstår jag att många tycker om Black Sabbath, och de har ju liksom varit viktiga i hårdrockens historia, och det har man ju fått lära sig. Så att nej, men som sagt då, jag kanske behöver lyssna mera för att liksom få någon känsla för det. Men det är väl så att antingen gillar man det eller så gör man det inte. Men däremot så har jag full respekt för dem och det de har gjort, absolut. Jag har en fråga till dig, Johan, som har något helt annat att göra. Jag har inte kunnat slita blicken ifrån dig på hela kvällen nu, Johan, bara så att du vet. Det är som så här att ibland brukar man prata om humor. Och som till exempel om jag hade jobbat på Pepsi och hade en cola t-shirt på mig och gått omkring, då skulle det vara humor. Stupid bloody bag, never get the bloody... Hey, Dad? No, I'm just... But we really want to show you I've got something to do, I'm trying to... You really should see this. What is it then? What is it? These aren't Pepsis. They're Pepsi Twists. You're a bunch of bloody magicians. We're not the Osbournes. You're not? We're the Osmonds. I'm a little bit country. I'm a little bit rock and roll. Sharon, the kids have turned into the husbands. Oh, they're there, dear. Go back to sleep. Like twists? Pepsi Twist and Diet Pepsi Twist. It's a twist on a great thing. Ni som lyssnar förstår inte vad jag pratar om. Men Johan, kan inte du liksom komma lite närmare framåt och så visa vad du har på dig för någonting? Alex, det här är ju... Alex Room Service. En skäggig farbror har han på tröjan. Ja, det här är humor. Av Ronny Lundell. Vänta ett tag nu, han är en av våra. Ja. Går han och säljer fiendetröjor? Ja, han sa det att, men säg ingenting till Marco och Bernt. Han botläggar dem mig. Ja, nej, det var faktiskt lite kul. Han sålde ju av lite t-shirtar och sånt där, så då tänkte jag att då köper jag dem. Och den var närmast hans inför kvällens poddinspelning. När vi ändå är inne på Alex, så kan man ju säga att det är den som vill höra hur den här, en recension om upplevelsen på sista konserten. Den kan gå in och lyssna på Alex Room Service, så har han faktiskt en podd om hela... Ja, just det. Han hade ju gjort en sån, det stämmer. För han var där, och det var lite tråkigt som jag reagerade på det där, att det var mycket människor där som var där för att det är Vornebiare, man ska vara där. Men man har ingen aning vad man tittar på överhuvudtaget. Och det blir lite sorgligt i mina tankar att man ska vara där, men man kan ju inte förbjuda människor att gå på konserter. Det är Stockholm 97, det var samma sak. Ja, det är mycket wannabe. Det är de vi inte ser någonstans överhuvudtaget längre. Nej. De är borta. Men då en fråga om Black Sabbath, där vi ska avsluta Black Sabbath-eran där. Hur många vänta. Hur många skivor äger ni med Black Sabbath? Med Ozzy. 0. Jag har Live at Last, Paranoid, Master of Reality. Sen vet jag inte vilka som är... och så Sabbath, Bloody Sabbath. Ja. Och så har jag Black Sabbath volym 4. Och sen tror jag har 2 vinyler. Det här är på CD.
Du har ju jättemycket och ändå gillar du inte Black Sabbath. Nej, men som sagt jag köpte ju upp... Jag köpte ju upp lite skivor för jag tänkte att nu är jag lite äldre och förståndigare så kanske så... Att du får vänta 10 år till så förstår jag. Ja, jag får väl vänta tills... Det kommer helt plötsligt som en så här. Jag har alla de första med Black Sabbath så har jag faktiskt alla med Ozzy på CD. Men hur ofta lyssnar jag på då? Inte ofta. Då blir det att jag plockar någon låt ibland på Spotify och sånt här. Men det är väldigt sällan. Jag hade, när jag skulle på Black Sabbath senast när jag såg dem på Friends Arena, det som är jordgubben idag. Var det som var så dåligt ljud då? Ja, men då var vi där och då hade jag lyssnat in mig på den första. Och det var ju lite mäktigt att man börjar med den första låten, Black Sabbath, på den konserten. För det är ju ingen låt som sätter igång publiken. Nej, det är lite mässa över det hela. Och, så att det var lite roligt, man hör de här kyrkklockorna plinga, bling. Och alla bara väntar sig, vad ska hända? Ja, vi vet vad som ska hända, det här kommer inte komma igång. Men Children of the Grey var en riktigt bra låt där. Fy fan vad bra den var på den spelningen, kommer jag ihåg. Så jag har ju sett att när det säljs vinyler med Black Sabbath, speciellt de här original, inte nypressade, alltså de ligger på några fruktansvärda summor alltså. Och folk betalar ju, jag vill jag betala egentligen hur mycket som helst egentligen. Nu kan ju inte jag någonting om Black Sabbath-vinyler, men jag antar väl att de är ju väldigt efterfrågade. Jag har originalpressningen från England på den här Sabbath, Bloody Sabbath. Den fick jag behålla nämligen. Nej, men jag tycker den är så bra och den testade jag faktiskt när jag köpte en vinylspelare här för ett tag. Så var det den skivan jag testade och så kom jag fram till, fy fan vad jobbigt det här var, man måste ju vända på fanskapet. Jag vet inte om jag har några, jag har för mig att jag har Sabbath, Bloody Sabbath också, men jag är lite osäker på det faktiskt. 2 som jag vet om, jag har debutplattan. Och sen har jag en annan liten skiva som ni inte ens har nämnt. We Sold Our Soul for Rock and Roll från 1976. Är det någon greatest hits eller något live eller vad är det för något? Vi ska titta här. För jag känner inte igen det. Nej, det tror jag. Jag tror att det är en liveplatta eller någonting. Men vad heter den här plattan? Den kom väl 86 va? Med Tony Iommi på framsidan. Ja, Seventh Star. Ja, den köpte jag faktiskt en USA-press. Det var egentligen en soloskiva med Iommi. Ja, sprättad. Och men det är väl med han Tony... Hughes, vad heter han? Glenn Hughes på sång tror jag. Var det Glenn Hughes på den? Ja. Inte Tony Martin, är han på de andra? Nej, han kom med den plattan nu när vi pratar om den tyckte jag faktiskt var riktigt trevlig. Men då är det ju lite mer 80-talssound också på dem. Ja, det kan väl vara det kanske som... Nej, men det som är så käckt med den här We Sold Our Souls for Rock and Roll är att det är Kiss S på den. Det är vad då? Kiss S. Kiss S? Ja, just det. Ja, men då har jag sett det. Då har jag sett den skivan faktiskt. Ja, jag har sett den. Ja.
Nej, men jag har ju Ronnie James Dio-skivorna har jag, när han sjöng i Black Sabbath. Men det är ju det var inte det vi pratade om. Nej, men jag måste ändå nämna det. Det är ju ändå Black Sabbath. Du frågar om Black Sabbath och då har jag Dehumanizer och Mob Rules. Och, ja, det är bara skivor utan oss. Ja, men sen 1995 då var jag i Bulgarien. Och på den tiden hade man ju ingen cash så att det var ju jobbigt att köpa skivor. Man ska säga, okej, jag ska köpa en skiva. Det vart ju alltid en Kiss-skiva nästan. Möjligtvis en Twisted Sister-skiva. Men då kom jag till Bulgarien och så hade de någon sån här skivbutik i Bulgarien. Och så bara, Greatest Hits, Black Sabbath, Guns N' Roses, Whitesnake. Det var någon typ av, jag ska visa någon, men alltså, det måste vara den här halvpirat-varianten. De lät ju bra. Så jag köpte ju, så då har jag typ 2 sådana här Greatest Hits Black Sabbaths. Och det täcker ju in det mesta av de här hitsen. Det är någon skumma varianter. Jag försökte sälja dem någon gång på Tradera. Men de tog bort av Tradera för det var någon pirat. Okay. Det gick inte att sälja dem. Det vad är det för dumhet egentligen? Nej, jag vet, det var olagliga grejer. Ja. Men så där köpte jag på mig jättebra. Så tack Bulgarien 95. Jag fick jättemånga billigt där. Ja. Hur många gånger har ni sett dem live då, Black Sabbath? Aldrig. Nej, jag har inte sett dem heller. Nej. Jag har sett 2 gånger. En gång med Ozzy och en gång med Dio på sin rock. Jag har sett Dio 3 gånger. Ja, det har jag sett ett antal gånger Dio också. Så att och vad det gäller Dio-konserten kommer jag bara ihåg att Heaven and Hell var fruktansvärt lång. Jag vet inte hur länge han höll på där. Jag tror jag gick och köpte öl emellanåt där också mitt i det. För det var så himla långt. Det får man göra. Fanns det några roliga Kiss-kopplingar med Black Sabbath här? Nej, alltså sista plattan Ozzy gjorde var ju Never Say Die 78. Ja. Sen så återförenades han 2013 på plattan 13 med Tony Iommi och Geezer Butler. Du räknar inte de 98-föreningen där när han gjorde 2 nya låtar på samlingsplattan när de spelade på Hultsfred 98? Titta, här har vi en faktaman. Ja, men det kommer jag ihåg faktiskt. Alltså, grejen är så här, Black Sabbath spelar ju oftast inte in sina skivor i USA utan det är ju oftast i England de är inspelade. Det finns inte så mycket Kiss-kopplingar. Det enda som finns egentligen är ju att det är Warner Bros som har släppt skivorna i USA. Och Kiss låg ju också på Warner Bros. Och sen i England är det ju Kiss-kopplingen Vertigo eller Vertigo eller vad de heter. Så släppte de där. Vertigo. Ja, just det. De med de etiketterna. Snurr. Bra Hitchcock-film. Men då Kiss var ju förband till dem. Ja, den kopplingen har de 5 konserter var det faktiskt. Jag ska scrolla ner här. Det var i augusti och december 75. Så det var alltså på Dress to Kill-turnén och på Live-turnén som Kiss var förband. Så de spelade 2 augusti i Baltimore och 3 augusti i Providence och 14 augusti i Boston och så körde de 12 december i Syracuse. Jag vet inte om det är Syracuse. Ja. Och sen 18 i Waterbury. Det är en härlig kuse, syra alltså. Det var som den där du berättade att du hade på ett avsnitt av Berntjournalen. En sån här. Ja. men det är ju lite häftigt. Och jag la ju upp precis nyligen en länk på den här The Fall of the Western Civilization, vad fan den heter, nummer 2. Med metaläran där. Och där säger ju Ozzy, jag för mig att det är det klippet Ozzy säger i den videon, han hyllar Kiss. Girls, all sizes, all shapes, big, small, short, tall. Jesus Christ, when we toured with Kiss, they were like monsters, man. Lines up of chicks outside their rooms every night. You know, what's the matter with me? I'm trying to pull this stragglers. Kids out there think you get a guitar, you make a hit record, and you make millions of dollars, and you just live happily ever after. It isn't that way at all. It's like very hard work, very heartbreaking. You get your rewards and things. You do get a lot of things like gold disc, platinum disc, cars, houses, and then you got things like divorces, management rip-offs, fatigue, drugs, alcohol.
hangovers, and you got to go on the next night. You've been up all night burning your bridges, and you got to go. Hi guys, it's good to be back on stage again. You're feeling like crap inside. Very often I ask them, what do they think I would be doing if I wasn't rock and roll? And I keep saying, my answer to that is I'd probably be in prison. Why is that? Because I didn't want to get a regular job. I couldn't conform to any system. I didn't want to get a job I had several jobs in factories and different jobs. But rock and roll, it's got this sort of outlawish thing with it. You can do what you want, and you don't have to get up and listen to some big fat baldy old fart telling you to take this box and stick it over there. So tell me about what happened when all of a sudden you got rich and you could buy everything you wanted. And well, what happened? It didn't work out exactly like Cinderella. We started to think we were like gods. We all went out and bought fast cars and everything, but we had a manager. And because we came from the back streets of Birmingham, we didn't have much of a business education. We let him con us, as it was. We got ripped off for lots of money in the early days, but we didn't care. We were seeing America, we were having fun, screwing as many groupies as we could, smoking as much dope, getting just out of it in general, and basically having a good time. And that was the fun years, because until we suddenly realised one day, hey, we must be earning a lot more than this guy's actually giving us. So it's not all a pretty story. It's hard bloody work, and you've got to be a businessman, and I'm not a businessman, I'm very fortunate to this day now. My wife is my manager. She knows the business, but I don't know the business side of rock and roll. I don't want to know it either. We came to America, and we thought like drugs and all that was just a part of the gig, you just get stoned and you just get f***ed up, and that make you a gig and all that. And what happened with Black Sabbath? We all ended up junkies and alcoholics and everything. Like the drummer ended up in a rehabilitation centre. I did for a while, and in the end, disaster happens. It's inevitable to happen, disaster, because it's like drugs. They were okay at the time, but we outgrew them. We just, we took LSD, we took cocaine, we took vast amounts of marijuana. It was fun at the time, but then we all just sort of. So it's not a very good idea anymore. So you have a more stable life now? No. Att Kiss var förband och han var väldigt imponerad att det var det så här man skulle vara. Mm. Det hade han inte förstått, och det var väl då han förstod att de är lite utdaterade på det sättet då. Ja, det var ju omtalat att de blev blown off the stage av Van Halen där på slutet på 70-talet när Van Halen var öppningsband. Men sen vet jag också att Geezer Butler också pratade mycket varmt om Kiss och var imponerad han blev. Och jag tror Johan hade någon liten detalj där kring Geezer och Gene. Var det där. Nu vet jag inte vilket gig det är på, men tydligen så hade ju medlemmarna i Black Sabbath hade ju inte träffat Kiss. Och Gene hade då kommit i full smink, mundering och gått in i sin scenkaraktär. Så han hade gått in till Geezer Butler och liksom, gå in som han gör, liksom, inte grodhoppet, men han hade gått in liksom, hello Geezer! Och Geezer hade liksom, han hade typ tappat hakan och tänkte att vad i helvete är detta? Det kan man ju förstå. Och Gene hade väl sagt då att Geezer Butler hade väl insett då att kommer förbandet in och skrämmer upp det innan framträdandet, då är det dags att börja skärpa till sig. Så att det är väl en liten rolig historia, och jag kan ju tänka mig, för Gene såg ju rätt skrämmande ut just 74-75. Så att men det är lite kul. Men som sagt, som Daniel sa, Geezer Butler har ju faktiskt hyllat Kiss, att han var väldigt imponerad av deras energi och produktion, och han förstod lite grann vad de ville förmedla uppe på scenen. För jag tänkte nu det var den här jättefina tributspelningen Back to the Beginning där alla banden uppträdde och allting, och Ozzy gick upp och sjöng, och när han sjöng den här Mama I'm coming home så fick faktiskt jag en tår i ögat, även fast jag inte är ett jättestort, för då förstod man som att han pratade om att nu är det snart dags för mig att säga hej då, och sen dog han då. Change, the light is good. You are gonna
Men vad gjorde ni efter allt det här? För man kände att det var ju mycket Black Sabbath. Gick ni att lyssna på någonting? Gick ni att titta på någonting som var Black Sabbath-relaterat? Jag kan ju börja då, för att när allt det här hände så kände jag var lite sugen på Black Sabbath. Så det första jag gjorde var att såg den här SVT-dokumentären som ligger uppe nu på SVT, vad heter det? Play. Ja, den om oss eller? Ja, den är rätt bra. Den ska vara bra, säger jag. Ja, den är rätt. Det är ju ingen sån här, det är ingen Metallica some kind of monster kvalitet, men den är rätt bra, och så får du ju lite av hans personlighet och sådär. Så det är ett tips. Den såg jag jag tänkte jag slötittade lite, men jag såg hela. Och sen tänkte jag, hur var egentligen de där Osbournes? Du vet, den där tv-serien de hade. Så jag gick in på YouTube och då finns en kanal där som har de där avsnitten. Jag tänkte jag se ett avsnitt. Ja, men då var det ju så att jag såg i alla fall 3 avsnitt. Du får ju hela hans personlighet där. Och sen tänkte jag måste se några intervjuer. Så då såg jag några intervjuer med pojken där. Jag vet inte vad han heter. Jack. Och då berättade jag att med första avsnitten av Osbournes, det var ju när Ozzy hade som störst problem. Han var ju så hög och borta och onykter, och då fick man ju som en annan blick på det. Man tyckte det var lite roligt, men det blev ju lite tragiskt. Han gick omkring där, han hade ju familj och allting, och han darrade men jag måste säga att de där 3 avsnitten jag såg fortfarande rätt underhållande, och det var ju någonting som skapade en hel ny genre inom tv-världen, kan man väl nästan säga. Men det kommer vi till. Vi kommer till den grejen. Nej, men det var det jag gjorde. Jag gick och tittade på lite intervjuer och såg en film. Och sen lyssnade jag på första plattan någon gång också, bara för att ha gjort det. Så att det blev en effekt på mig. Jag vet inte hur det var för er. Nej, jag var nog rätt så mätt efter den där konserten att jag lyssnade faktiskt inte på någonting. Jag har lyssnat idag, har jag faktiskt gjort det. Bara för att komma fram till vilka låtar jag gillar med respektive Black Sabbath och Ozzy då. Men jag har lite svårt att plocka låtar, för att det är lite spritt, om man säger så, på de där grejerna. Så att, nej, jag gjorde faktiskt ingenting speciellt. Nej, inte jag heller, för att jag kollade också på den här sista konserten. Det vart för mycket nästan på Facebook. 8 timmar. Nej, men alltså varenda sida skrev ju om oss. Men så är det ju nu för tiden, när någonting blir stort. Men många behandlade det precis som att de var bästa vänner med honom. De skrev det på det sättet. Så är det ju. Så sånt där kan jag tröttna på ganska fort. Alltså det blir så här för mycket av det. Men ni andra? Det var jag som fick lite sug, verkar det som. Bernt och Johan, inget sug heller? Leta fram vad jag hade med Ozzy och insåg att inga topplistor ännu. Nej, utan jag insåg att jag hade väldigt mycket dubbletter på Ozzy-skivor. Alltså. Men så går det ju ibland när man köper upp samlingar, så är det ju vissa skivor som alltid kommer. Så jag tror jag har 5 exemplar av Metallicas Load till exempel. Den verkar tydligen inte så många vilja ha kvar. Nej, men jag gjorde så att jag började faktiskt lyssna lite grann på Ozzys soloplattor. Det har jag för sig gjort sedan tidigare, men nu är det länge sedan. Så att det var väl lite mer så att jag började väl samla ihop lite grann. Vad har jag egentligen med Ozzy som solartist? Är det någon skiva jag saknar, eller är jag nöjd med det jag har? Och jag kom fram till att jag är ganska nöjd med det jag har, för jag har egentligen bara 2 favoritskivor med Ozzy egentligen, så att, och de har jag. Det är så intressant. Jag var precis och hälsade på en vagt bekant kille i Luleå, och han har ett rum som ser ut ungefär som Johans där, med en vinylsamling, och då frågade den killen, hur många av de här skivorna har du egentligen lyssnat på? För jag tänkte, det måste ta år att lyssna på. Och då sa han, jag har ett system, sa han. Jaha, vad har du för system då? Ja, oftast väljer jag ju vilken låt. Alltså jag är sugen på Black Sabbath, då tar jag Black Sabbath och lyssnar på den. Men om jag kommer in i min man cave och inte vet vad jag ska lyssna på, då har jag ett system. Jag har börjat på A.
Så första gången jag inte kom på vad jag skulle lyssna på tog jag första skivan jag har på A och så lyssnade jag på den. Och sen gick några veckor och sen kom jag in en gång till i mitt Man Cave. Så tog jag nästa skiva och nu var han på bokstaven D. Och det hade tagit 7 år. Ja, just det. Ja, så jag tycker lite så många spännande skivor det- har ju inte jag så att jag har det. Ja, det säger du bara. Men har du lyssnat på 50%? Nej. Jo, men jag har lyssnat på allt jag har, absolut. Du har lyssnat på allt du har? Det var en Så är annan det. grej. Ja, det var coolt. Jag var lite nyfiken. Absolut. Han är inte som Bernt som bara samlar. Nej. Men det är Hur ju många det här. vinyler har du, Va? Johan? Hur många vinyler har du? Det vet jag inte, jag har aldrig räknat. Nej, jag tror faktiskt att Bernt slår dig. Ja, det tror jag också. Min Ja, son för brukar att- säga, pappa om du säljer allting då är vi miljonärer. Ja, så kan man väl också se det. Det vet jag inte om man får så bra betalt för allting som jag har. Jag har över 4000 vinylplattor. Oj, det är mycket. Har du det? Ja. Men du får ju ta en bild Du på har det. aldrig yttrat dig någonsin att du har så mycket vinyl. Jag har nästan, tror jag, 2000 singlar också. Du är ju sjuk ju. Det står i mitt förråd. Men du har aldrig yttrat dig någonsin att du Nej, jag har vet. Men Roger Johan, jag kanske vill kommer ha. ner snart. Och så säger han bara, jag har 4000. Fy Fast, Wow. Roger, Vad säger ni Bert om Roger, honom också? Roger, nu måste vi reda ut det här lite grann. det är Ossi vi ska prata om, inte Roger. Jo, det ska vi, för nu öppnade han Nej, den. nu stänger vi Roger-luckan där totalt. Rossi. Stänger Men jag vi. vill ju höra om Bernts. Hur många har Ja, många skivor? Bernt får säga, nu får du bara kontra med hur många du har. Inga mer. Många. Han vågar inte säga för att han har inte försäkrat alla. Och om jag skulle säga det så kanske det kommer någon här och eldar upp allting. Ja, just det. Jag har ju inte den här tjänsten dold adress som... Nej. som Men du de har som gör så det. pass mycket skivor att du har svårt att hitta någon att dela ditt liv med. Det ryms inte Titta här här. inne. Här finns det Ja, du har så ABBA. pass mycket skivor. Och här. Och, Ja. Jag har ju massor så här bildskivor med W.A.S.P. och... Har du? Oj, det är Men lite sen roligt. misstänker jag att du har de här Italien disco-skivorna i din samling också. Ja. De här Dubbel-LP:na. Max eller vad fan Ja, de heter. dubbel-LP:na, ja. Herregud. Tänk att jag har haft dem också en gång i tiden. Herregud. 6 december, Roger, då kommer jag vara hemma hos dig. Nu går vi över till det som vart efter Black Sabbath. Ja. Solokarriären. Som tog fart. Mhm. Men tog den fart utav sig själv eller var det tack vare hans fru som hade hittat honom? De var väl lite gifta då, tror jag. Nej, men jag har för mig att hennes pappa var ju skivbolags... Är inte den här Don... vad heter Ja, någon han? gubbe som skickade, ta hand om det där jävla liket som ligger där hemma och tjurar och är borta. Och så tog hon hand och tänkte att det här kan bli en fin guldgruva. Men det vart väl succé redan med första plattan har jag för mig. Ja, men det var lite Den sålde oväntat. väl fruktansvärt bra. Det var ingen som trodde egentligen att det skulle bli så. När jag såg den där dokumentären på SVT så var det som att han var ju ansedd att vara... Han var ju körd. Han var ju borta. körd liksom. Han var borta. Ja. Och så kom den här skivan då som... Vad är det? Blizzard of Oz? Ja, jag tror Ja, det. Blizzard of Oz. Det är första, va? 80, va? Eller? Ja, den kom 12 september 80. 80, ja. Blizzard of Oz. Och sen Ja, efter grym. den Diary of Mad Men. Ja. kom sen. Ja, Det är den här det. Ja. Just Och det är ju 2 stycken klassiska skivor. Ja, de måste ha sålt miljoners. Vilka var Men den andra? Blizzard of Oz och Diary of Mad Man. Ja, för den kom ju 81 i oktober. Ja. 81 kom ju den. Ja. Men lika bra som hans karriär gick, lika dåligt gick ju hans, vad ska man säga, supande. Ja, det... Ja. Alltså det är ju helt sjukt vad han höll igång. Ja, han hade ju inte lämnat det. Nej. Han hade ju inte lämnat det där träsket överhuvudtaget. Men får jag ställa en fråga då? Ja. I Netflix-filmen om Mötley Crüe så finns ju en roll som Ozzy som spelar så. Är det sant det där? Ja, eller Han ska ha urin gjort och skit. både Ozzy säger det och både Nicky Six säger att han Just det. sportar myror. Men det var inte bara det. Det börjar ju med, om man jag vet inte om du har läst den här boken The Nej. Dirt.
Ja. Den här, alltså ska ni läsa en? Det här var ju min... Jag har läst den. Jag har läst den. Ja, nu har jag inte. Men The Dirt, då är det ett avsnitt, en av Mötley Crüe-medlemmarna berättar om det här. De sitter vid en pool och Mötley Crüe är i förband till Ozzy på en turné och går ju väldigt bra för dem. Och sen blir det som en kukmätartävling mellan Nicky Six och Ozzy om vem som är äckligast. Ja, men slickar han inte upp? Nej, men då är det så här, Nicky Six, han börjar ju pissa och sen ska han slicka i sig pisset. Så han drar ju ner gylfen, hänger ut ballen och så tänker jag, nu ska jag... Då är det min pool, utomhuspool, så han pissar då på typ kaklet där. Sen tänker jag, nu när jag också tittar på då ska jag slicka i med det här pisset. Fy fan, då är jag äckligast. Och så pissar han och så hör han bara. Vad händer? Då ligger ju Ozzy på alla 4 och slickar i sig Nicky Six piss. Ja, det där kan man läsa. Ja, och så nu ska vi prata fina men jag måste saker. bara säga det sista. Ja. För att toppa det då börjar han ju snorta myror som far omkring där kring poolen. Snortar han dem. Och Tommy Lee sa till exempel, jag klarar inte, alltså Tommy Lee, han var ju ganska grisig själv. Jag fixade inte att vara med oss. Han var så grisig. Han berättade när han förde med Ozzy in på hotellrummet. Ozzy var ju aspackad och så gick de in på Ozzys hotellrum. Come on Tommy, hang on, come on. Han ville ha med Tommy då. Och det första Ozzy gör när han går in på hotellrummet, han har drev brallorna så lägger han iväg en riktig kabel mitt i hotellrummet. Och Tommy bara, wow, vad är det som händer? Han tar kabeln, så börjar han måla på väggarna i bruna färger. Och Tommy bara, ja, lycka till, och så går han därifrån. Så det, det är väl i den här tiden ungefär? Eller något det är väl senare, tror jag. Den här 84. Tiden och framåt. 84. Ja, 84. Ja. För det var ju framme till den här, vad heter Devil-turnén. Och Killer of the Giants-skivan, ända fram tills dess höll han ju på med sånt här dumheter. Ja, ursäkta om jag öppnar den där dörren, men... men alltså, man får förklara hur borta han var ett tag. Ja. Jo, men det var ju en del utav honom också, var lite för mycket. Han bet ju på fladdermöss och allt möjligt, och sen vad det var en äkta, det hade han ju inte räknat med. Och sånt här. Och sen var det väl någon duva. Var det inte inne på skivbossarna där han hade bitit en duva? De skulle skicka ut duvor så att det skulle liksom se vackert. De hade ju en plan. Han av huvudet du ska få en bra deal, Ozzy. Gå in med 2 fredsduvor och så släpper du dem liksom inne där när det kommer in till hans office. Ja, Ozzy släpper den första duvan. Den flyger fint där och de blir som imponerade, de som sitter där. Det här verkar vara en cool kille. Så tar den andra duvan och så tittar på. Bitar han av huvudet och spottar det på golvet. Sen åker han ut därifrån. Det finns, om ni... Men han fick skivkontrakt. Ja, jag vet inte hur det var där, men han var ju så borta. Men oavsett vad han gjorde, så tittar man på intervjuer på den här tiden. Han har ju väldigt rolig frisyr en kort period också. Jättekort hår och sånt här. Och han ser ju lite galen ut samtidigt. Så att för mig är han många gånger 2 olika karaktärer. Den här mannen på scen och för pressen, där han gör det han tror pressen vill ha. Och sen kan han vara en helt annan person också. Och det kan vi komma för lite längre fram till efterspelet efter hans karriär, vad han har gjort mer då. Så att det finns ju mycket det här att det är olika. Så att Sharon måste ju ha sett den här andra mannen. Annars sitter man ju inte och blir kär i en knäppjök. Det gör man inte. Hur mycket pengar ändå finns så blir man inte kär i en knäppjök. Det skulle ingen orka med. Så att men hon fick ju fart på hans karriär. Jo, men jag tänkte sen, 3:e plattan är ju Bark at the Moon. Ja. Och jag undrar om inte den plattan gjorde att han var mer känd för mainstream publik. Alltså. Ja, för videon var ju asgrym. Och alla som bor i Sverige och sett den där kommer väl ihåg att jag för mig att det var... Vilket hårdrocksprogram var det? Var det Anders Tengners hårdrocksprogram? Var det inte Baggen? Med hon Kia Berg? Det var något program i alla fall som den kom där. Och den var så himla bra, den där videon kommer jag ihåg. Och, den är en av mina favoritlåtar faktiskt med han. Så att jag håller den högt också. Men vart han inte mer erkänd då för alltså mainstream publik? Ja, det vart han. Men han hade ju fått en kultstatus med de här första skivorna. Sen kom ju den här
precis som för Kiss gjorde där vid 77 i Love Gun, då kom ju alla att titta. Det är därför det blir dockor och allt möjligt. Och samma med Ozzy. Alla vet ju vem Ozzy är, den här vampyren eller vad fan han var för någonting. De här 3 första Kiss-plattorna har ju faktiskt Kiss-koppling. Har Kiss-skivorna Kiss-koppling? Nej, de 3 första Ozzy-skivorna har Kiss-koppling. Jaha, vad är det då? Det är den som har fotograferat omslagen är Finn Costello som har fotograferat liveplattan. Det har du rätt i, för det såg jag när jag hittade den här omslagsbilden vi har. Det är Finn Costello som har tagit det. Ja, det tänkte jag faktiskt på när jag såg det. För Finn Costello, alltså, han var ju... Jag hade inte liksom koll på honom, men jag har kollat upp. Alltså, han har ju fotograferat omslag för Deep Purple, Judas Priest, Thin Lizzy, Rush, Venom till och med 2019. Han var effektiv. Men det ger de här, det är Bob Grinn, det är Finn Costello, det är Barry Levine och så, det är ett par till. De här tog ju alla klassiska bilder på alla artister under en viss period. De fick väl ryktet att de var bra och då blir det att alla vill anlita dem. Så enkelt är det ju. Jo, men det är ändå 5 år efter Live liksom. Ja. Och han håller fortfarande. Ja. Men ska vi återgå till Ozzy här nu. Hur tycker ni att Ozzy lyckades efter Black Sabbath då? Eftersom han var ju uträknad, men han lyckades ju ändå... Ja, det var otroligt hur han lyckades, men han fick ju mycket hjälp. Och han har ju fått lite kritik genom åren på att han jag vet inte om det var han eller hans fru som var ganska hårda på det här med låtskrivar-grejen. För du har ju den här gitarristen, nu tappar jag namnet precis. Jackie Lee, ja precis. Som skrev många av hans stora hits, men fick ju inte ens en liten... Nej. Så det var ju lite fult. Men det var ju lite skönt att se att Jackie Lee, han var ju med på den här konserten Back to the Beginning som de gjorde för någon månad sedan här nu. Han fick vara med. Han har väl, nej, men jag tror att det var väl mycket vatten som hade runnit under broarna så att de har väl någonstans de hade nog fått rätt igen. Men det är ju business. Men tror du inte att de hade fått rätt så mycket kritik om att han hade varit där? Jo, men jag tror han ville vara där ändå. Tror inte det? Jo, både han hade fått kritik och Ozzy och de hade fått kritik om inte han varit där. För han har varit med och gjort en sån betydande roll efter den första gitarristen Randy Rhoads som tyvärr omkom då. Det var ju en helt sjuk historia när han omkom. Ja, flygplansolyckan där. Så att egentligen var det väl Ozzy som skulle ha varit där, men han ville det inte, eller vad fan det var, eller vad kände sig lite hangover. Nej, men så att han lyckades ju otroligt bra över förväntningarna och i det skick han var. Sen blev han ju successivt lite bättre. Han fick ju återfall och så vidare. Men för mig, då var det ju på 90-talet när jag var som mest inne kanske på musik, och han släppte bara 2 skivor på 90-talet. Jag minns att jag tyckte de var rätt coola, men det var ju samtidigt, han försökte ju konkurrera som Kiss då med de banden som fanns då. Han släppte den här No More Tears och så Osmosis. 91 kom den ena och 95 kom den andra. Och det var den här tiden precis kring grunge. Så det var svårt att göra sig riktigt gällande. Men han klarade av att göra bra, hårda. Det var ju ganska hårda skivor. Men han tillhörde ju ändå de som var... Det fanns ju artister som var accepterade. Så man tyckte att oavsett om grungen kom eller inte, så då har ju Metallica, Aerosmith, vilka hade du mer? Guns, alla de här stora band, Kiss till och med var förlåten. Det var helt okej. Medan du hade andra band, de här som hade jättepudelfrisyrer och kunde bara sjunga om hur de låg med flickor och sånt här. De vart ju skövlade längs fotknölarna, om man säger. Så att de vart ju inte accepterade överhuvudtaget. Nej, han klarade ju rätt bra genom 90-talet. Sen har dålig koll på efter det. Men han är ju känd för en sak i alla fall, tycker jag också. Det är det att han har ju alltid haft duktiga musiker i sina band. Så är det ju. Absolut. Han vill hitta dem tidigt också. Nu tänker jag på den där första Randy Rhoads. Ung kille kom in och jättebra. Och samma sak då med Zakk Wylde som fortfarande spelar och som numera är gitarrist i Pantera. Ni vet vilket band han kom ifrån, Randy Rhoads? Quiet Riot. Ja. Och där tappade Quiet Riot sin själ i bandet. Det har de redan gjort.
Ja, de lyckades ju med den skivan. 83 som han var det väl de hade Metal Hells. Ja, Metal Health-skivan. Och den som vart väl Billboard 1. Ja, den var ju en stor hit. Men sen Men efter var det det den här, inte. vilken låt var det? Var det Come On Feel the Noise eller? Nej, Bang Your Head. De hade ju med den också. Det var Slade-låten som de absolut inte ville göra, men producenten men var tvungna att göra för att det fanns ju inte så mycket låtar på skivan. Nej. Egentligen. Så att men han kom ju från det, men sen har han ju haft då Jack E. Lee. Hette han så, Jack E. Lee? Jo, jag tror det. Jake tror han heter. Jake E. Lee. Ja. Han var med, sen har de ju haft den gitarristen jag är minst imponerad av, det var han Zakk Wylde faktiskt, för jag tycker han är skittråkig, för alla de här grejerna han gör, de lät coolt på första skivan han var med, men sen när det bara repeterar sig på varenda jävla skiva, jag tycker han är jättetråkig. Han har bästa hårdrocksposen Ja, det kan han ha. Han ser hur kan man stå så där bredbent? Ja, han kan se hur tuff ut som helst, men jag tycker han är lite tråkig. Nej, det är jag visste ju bara om Randy Rhoads och Jack E. Lee. Ja, precis. Basisten som var på... Ingen aning. Vad heter han? Vad heter han? Är det någon som bryr sig om basisten? Ja, men han är ju en klassisk basist. Han gick ju till Whitesnake sen. Ja, jag vet hur han ser ut. Ja. Mörkhårig. Spelar fortfarande. Han har gått tillbaka till Quiet Riot nu. Ja, på just äldre det. dagar. Vad hade han med? Han hade nuvarande basisten i Metallica. Han har haft en han har haft Newsted, var också med. Ja, just det stämmer. Där, och Zakk Wylde. Han har ju haft så himla och många bra trummisar genom tiderna också. Säkert, ja. Så att det är väldigt bra musik han haft. Det var lite kul det där när Metallica tog in Rob Trujillo på bas. Då bytte de som för att då kom King Kong Newsted in i och sen gick Ozzy ut och sa att Newsted var ju mycket, mycket bättre basist. Såklart. Det sa han på en intervju. Så här klassiskt. Nej, han var mycket bättre. Det är en helt det är en klassskillnad. Han känner musiken bättre. Det är typiskt det. Robert Trujillo är svår att slå på fingrarna. Så. Ja, men han var... han passar ju inte i Metallica. Basketshorts och basketlinne och springer runt som en orangutang på scenen. Nej, det är hur ska de se ut? Han är ju död, Cliff Burton. Det går det spelar ingen roll vad de har. Newsted var ju liksom, han stod ju och headbanga, han var ju cool. Jag menar, det är en snabb grej. Har ni hört den Newsted-skivan han gjorde 2010 när han sjunger Newsted? Den är rätt bra faktiskt. Är den bra? Nej, jag har inte lyssnat på det. Ultimate Sin. Ja, vad är det med den nu då? Den har ju också en Kiss-koppling. Aha. Det är Ron Nevison som har producerat den plattan. Just det stämmer det. Som har gjort Crazy Nights-plattan. Och det finns en till koppling. Bruce Kulick har gjort en cover på Shot in the Dark. Det minns jag. Den är rätt bra, den covern. Kan ni gå och kolla. För det var ju vid den här tiden Ron Nevison var så populär. Han producerade ju Heart och Europe till och med. Var det då allting lät lika? Ja, typ. Ja, lite så.
Och Paul väntade ju på honom i 1 år. För det är därför det inte kom någon skiva 86. Det var därför det kom den här andra tjofräsen här då. Okay. Men Ron Nevison är också en sån här producent som, jag har i några avsnitt pratat om Roy Thomas Baker, till stora delar tidig Queen-producent, men han var ju en sån som, för det första så lät Roy Thomas Baker om allt som han producerade, och det är rätt bra. Och Ron Nevison, precis som du var inne på Marco, allt lät likadant. Ja, det är hans sound. Och jag menar inte att det är dåligt, utan har man då hittat en Ron Nevison-skiva från den här perioden som man tycker om, då är det bara att köpa allihopa. För ni kommer tycka om dem. Men det är väl rätt Nej, så dåligt. han kan ju inte ha gjort mycket egentligen. Han måste ju liksom bara typ suttit och, men det låter bra grabbar. Kör. Men jag tycker det är tråkigt när artister låter likadant. Jag vet inte. Det tappar man ju sin själ. Ja. Alla har ju en själ och du tappar ju den helt och hållet. Om Kiss nu ska låta som Ozzy och Heart ska låta som Ozzy, det blir ju jättetråkigt. Men har ni någon sån där producent som liksom vänder när ni hör en skiva? Jäklar, den här skivan lät så himla bra. Vem har gjort den? Eddie Kramer. Master of Puppets var en sån skiva, tycker jag. Jag måste såga dig Bernt. Eddie Kramer är faktiskt icke. Du sågar Bernt. Det är så roligt, för under pausen då sa Johan, vi ska vara snälla mot dig. Ja, absolut. Jag älskar Bernt av hela mitt hjärta, men Eddie Kramer har jag aldrig förstått storheten med. Som absolut inte skulle ha producerat Kiss överhuvudtaget. Men Bernt, beskriv när du kände det här och vilken skiva det var. Det är ju som så här, Johan Wallin, att nu har ju Eddie Kramer suttit i en källare i 46 dagar och gått igenom alla Alive-banden och putsat på dem och gjort dem finare och bättre dynamik, och det kommer låta så bra så. Det vet vi inte ännu. Och så kommer du och säga att Eddie Kramer, det är inga bra grejer. Nej. Och han producerade Kiss, han producerade Angel, han producerade en massa grejer. Angel gjorde han jättebra, men Kiss, Rock'n'Roll Over kan du inte säga att det är en ljudupplevelse. Låtarna är bra, absolut. Men det är ingen ljudupplevelse att lyssna på skivan. Johan Wallin, du ska ju fråga Johan, äger du på 10 000 kronors hörlurar? Som Bernt. Ja. Det är det som är skillnaden, Johan. 10 000. Det är så platt ljud. Och han gjorde skaffa väl det på riktiga lurar. Om vi nu vänder det. Johan, har du någon sån där skiva som du kände att vem har gjort den här skivan? Ja, Bernt var inte klar som vanligt. Nej, tack. Och sen är det som så, kära Johan Wallin. Känner du till en liten pöjk som heter Jimi Hendrix? Ja. Ja, vem producerade hans skivor? Ja, då lät det bra. Ja, och precis, och de sålde ju lite grann. Det gjorde han kanske hade en formsvacka med Kiss. Ja. Enligt Johan Wallin. För Love Gun är inte heller bra producerat. Det här låter ju så kall. Ja. Det här låter ju som vi måste ingen göra dynamik, ingen bas, ingenting. Vi kanske ska göra ett avsnitt om alla producenter Kiss. Det skulle du må bra av. Ja, däremot så Bob Ezrin. Du säger Bob Ezrin. Absolut. Alltså han som röker på och flummar till. Ja, det får han göra. Han får röka och hur mycket han vill. Kiss Men är det en Alice Cooper-skiva eller Destroyer som fick det liksom? Både och. Han kommer säga The Elder snart. Ja, The Elder. Oj. Det är fint. Är den bra producerad? Den är god. Lyssna på Johan Wallin. Han har lyssnat på sina 5 kronors hörlurar. Ja. Men det äldre är faktiskt riktigt bra producerad. Sen kanske man inte gillar själva låtarna, men det är en annan sak. Aj! Nej, men jag vet att Eddie Kramer, han är hyllad, men jag tycker inte hans produktioner, i alla fall med Kiss, tycker det var ganska tydligt. Jo, jag tycker han lyckades med första demon faktiskt.
Ja, men Roger, Ja. har du någon annan sån här producent som du känner att bara pang? För ibland kan man känna så här, man lyssnar på musik och sen kommer en skiva som landar bara, och det här låter så himla bra. Du måste väl känna att det är något italienskt, det är Berto Bortolini eller något. Berto Bortolini. Italiano, mixo. Jag kommer inte ihåg vad han heter, han som producerar Sabrinas låtar. Det lät ju jävligt bra när det kom. Men det var ju ingen som tar min fråga seriöst. Jag ska säga min här nu, för ni hörde inte den. Nu ska jag säga det. Sabrines producent är hennes man. Det vet du, Roger. Ron Everson. Nej, jag har den också. Jag har en gubbe som jag tyckte gjorde underverk med en skiva och en grupp som heter Flemming Rasmussen. Jaha. Ja, Metallica. Japp. Och då vet ni han vilka har ju blivit skivor det är. kritiserad också för att nu på äldre dagar så är han inte lika bra. Nej, men ingen är ju lika bra. Att han har fastnat i de där gängen och då ska allting låta likadant. Han var bra där och sen hände det någonting som det brukar göra. Men vänta Marco, om du pratar om danskar. Inte Kim Larsen. Han är bra. Nej. Han är bra, men inte Kim. Roy Thomas Baker igen. Han producerade, du är nästan där och tallar, Marco. Är det Gasoline? Han producerade flera av Gasolins skivor för de ville lyckas i USA. Ja. Och då tog de in Roy Thomas Baker. Och lät de plattorna bra? Jajamensan. Ja. Tänk att det är oss vi pratar om och så hamnar vi... Får jag bara säga min innan vi går tillbaka till oss? Ja, jag ska också säga min. Men du menar att du skojar med Sabrina? Det var inte din. Ja, nej. Fast det är bra, boys. Roger. Lucky for good time. Jag har Jonas Källgren. Och vem är det? Då? Som har producerat Sabatons sista plattor. Jaha. Okej. Vem vad var det som gjorde att du tyckte det var så speciellt? Vem är det? Är det någon kändis överhuvudtaget? Nej. Vad är det som låter så bra då, tycker du? Är det något? Eller? Ja, det är svårt att ta dynamiken. Fylligt. Det är härligt. Fylligt. Ja. Gillar du också det här, Johan? Fylligt vill man ha. Ja. Men när du säger det där fylligt, Roger, så det var samma sak för mig. Jag satt i ett hockeyomklädningsrum. Vi låg under med 3-2 mot Åsele. Vi var tvungna att skärpa till oss för att slå dem. Och så kommer en kille, jag har en ny platta och man spelar till musik i omklädningsrummet och så öppnar man en väldigt mörk platta. Och så la han på den där och så, vilket sound! Det här var 92. Det var svarta albumet med Metallica. Ja. Det tycker jag fortfarande är ett av de som låter bäst. Nu är det lite så att de sålde ut och så vidare. Nej. Det är jättebra skiva. De fattar att de behöver inte göra låtar som var 7 minuter långa. Vilket ljud. Jag kan fortfarande idag. Och jag sa det till en elev jag hade musik en gång. Eller till en klass. Nu ska ni få höra på det ultimata trumljudet. Och så spelar jag upp Enter Sandman för dem. Har en bra anläggning där på musikskolan. Och kör det där. Så bara, några kommentarer på det här då, boys. Det var en killklass jag hade. Räck en kille upp handen. Metallica ger mig cancer i öronen. Det var sista gången jag spelade upp. De fattar ju inte. Ja, det var mitt val. Fast där lyckas de faktiskt. De släppte ju en vinyl för ett par år sedan. Eller 3-4. Remasterad. Och den låter ännu bättre där. Den låter... Eller de där boxarna som de gör. Suburb. Det låter det är en bra fråga. Det är Bob Rock som är producenten. Ja. Det är en bra fråga. Kommer det komma en massa Ozzy-boxar nu bara för att han har gått bort? Ja, det är såklart. Ska bara mjölka stålar. Nej, alltså. det är inte mjölka. Det är för att se till att, fansen får sitt. Okej. Ja. Här är min Bulgarien-skiva. Varför tror du att man ska mjölka för det? Det är ju inte det man gör. Den där såg ju väldigt hemmagjord ut, den där. Det är 95 får du tänka. MP3-er. Nej, det är fina grejer. Och kolla vilken insida med Tony där. Oj. Man har lärt sig grafisk produktion. The best of Ozzy Osbourne and Sabaton. Men ska vi återgå nu till ämnet här nu? Ja. Och då var det Osbournes. Ja. Osbournes. Ja, just det. Kommer ni ihåg när den hade premiär? Crazy. Hey, but that's how it goes. Millions of people living as foes.
maybe it's not too late to learn how to love and forget how to hate. Tidigt 2000. Och ni fick lära känna nya karaktärer. Kelly, Jack. Ja, de var ju jävligt smarta. Alla hundarna. Ja, de har ju... hundarna som bajsade överallt. Det är lite roligt att amerikaner bara, måste man gå ut med hundar? Ja. Grattis. Fucking shit. Det är otroliga konstiga och sen... Men frågan är hur många säsonger jag har. Jag vet att jag har 2 säsonger på DVD, men jag vet inte vart det fler än 2 säsonger. Det var ett antal säsonger. Were you ever, once you signed on and were involved in it, was there a time when you went, holy fuck? 100%. Without a doubt. There was that's why we ended it after 3.5 seasons. We just couldn't, it wasn't sustainable. It was 2 things. It was taking a huge toll on I think everyone's mental psyche. Why? Tell me what that. Well, it was like we went to bed we went to bed known amongst the music world, but not in the way of like not being able to walk down the street or getting followed. Because although my dad has been well known for many years, he was rock and roll famous. He wasn't TV famous, and it was, as you know, that's a very different thing. Men var de först ut med den här idén? Ja, de var tidiga. Ja, med Rockstjärna så var det den första. Gene Simmons är en ful, alltså det är ju som en ful kopia på det här. Ja, fast det är ju en snäll variant. Det är ju en snäll variant, och det är en nykter man som visar i sitt liv, som har bara sexberoende som enda addiction där, så att det är lite annorlunda då. Men jag tyckte det är ju som du sa för tidigt där, att det är ju lätt att fastna i det där. Om man sitter och tittar vad som händer och man undrar, är han så där glömsk eller något sånt där? Och Gene, där har vi ju Kiss-kopplingen, att Gene gjorde ju en light-version utav det här. Det var ju ingenting fult i hans... Nej, det enda som jag kan tycka var konstigt eller som var äckligt då, det var när Gene skulle käka grodlåg när han var tvungen att gå ut och kräkas utanför huset. Annars tyckte jag höjdpunkten var när han var i sitt eget voltrum där och man kunde fixa alla grejer i skåpen och sånt här. Ja, är det bara för att du hade grejer som stod där? Så det var det var inte där. Nej, jag tyckte det var roligt att se det där, alla grejer. Och sen var det väl... Speciellt de här böckerna som du kände igen där i skåpet. Men sen var det ju det här också, det här avsnittet när han skulle bränna sina populära biblar. En bibel. Ja. Han skulle tutta på en av dem. Bara en? Vad har han gjort med de andra då? Det finns de som är försvunna. Det var de gömde in. Han har dem på toan. Han gömde dem fort. Nu kommer frugan bäst att gömma dem. Stackarn. Ja, det var så löjligt. Ja, men det jag tycker var en likhet mellan båda med serien, det var ju ändå att man kände att det fanns en kärlek till familjen, både från Ozzy och Gene. Alltså att det var väldigt tydligt att jag är ju en strulputt och jag har svårt, men jag älskar ingenting högre än min egen familj. Det känner man i båda serier. Det tycker jag var fint. Men det var en stor skillnad också. Barnen var ju väldigt olika. Ja, i Ozzys familj var det ju mycket fack och hita dittan och kastade och det där. Riktiga skitungar. Men de är inte det idag. Idag är de ju riktigt smarta businesswomen och businessmän båda två. Otroligt duktiga. Det ordnar till sig. Och sånt där. Och vill man verkligen hitta en kontrast till den här Osbourne-showen, så gjorde faktiskt hans son Jack och Ozzy en historisk resa i USA. So this is like it's like a birthday gift. Yeah. Do you remember this location? Southampton. A live recording of you playing with Randy in 1980. I know. You did it in the back of a truck. You did these in the back of a truck? Yeah, back of Mo's studio. I had no idea Iron Mountain existed. So when they stored my album there, it was kind of creepy but good. Yeah. Because I mean, if they dropped the atom bomb, that will survive it. Yep. Come on, let's listen to it. No. Why? If you want to,
Chakra in Runny Road. Men Osbournes, påverkade den någonting på Nej. er? Förutom Nej. att ni glodde på det? Nej. Nej. Påverkar. Det var inte att man bara lyssna på musik direkt av det. Jag tyckte den var trevlig. Ja. Ja, det var en mysig slötittning tyckte jag. Och som sagt var, min fru tyckte att hon såg en del likheter. Nej. Men Mellan dig och Ozzy. ja. Alltså att ni såg likadana ut utseendemässigt. Nej, kanske inte utseendemässigt. Nej, beteendemässigt. Men träningsbyxor. Går du hemma så där och virrar runt? Ja, jo, det tydligen gör jag ju det. Så att hon tyckte att det var även om jag inte hade hans alkohol- och drogproblem, men lite lätt förvirrad sådär. Ja. Så att, men det var väl kul. Så ni tycker, hade det Osbourne någon påverkan på musikkarriären, tror ni? Med att han blev en sån här karaktär så blev han intressant för många som kanske inte har lyssnat på musiken. Och jag tror faktiskt att Gene Simmons program också påverkade Kiss karriär en hel del. Att han liksom, ja just det, Gene Simmons, alltså att han fick igång lite grann. Du vet ju det, Daniel, jag har ju blivit filmad för Family UL. Nej, det vet jag inte. Berätta. Ja. Jag vet. Filmar om dina Jewels, eller vad säger du? Nej, nej. Jag har berättat det här förut, men jag kan dra det igen. Eftersom jag håller på med magi så sa jag till Gene att jag har längre tunga än honom. Så drog jag ut en hel kortlek i munnen. Och då var han så jävla fascinerad så han kallade till sig sitt filmteam. Och så stod han och regisserade mig att vi skulle göra om det här liksom, för att han tyckte det var så jävla coolt så han skulle ha med det. Men det kom aldrig med sen. Men jag har det på video. Men klarade du av att göra det en gång till sen då? Ja. Det klippet, kan inte lägga in det här så man får se det sen. Super. Catches, so tell me that again. Walk up and you don't look in the camera. Okay, go ahead. Hey Gene, I got the longer tongue in you. Very cute. You must have signed this. Ozzy och Kiss var ju huvudakter på Donington 96. Ja, just ja. Olika dagar då? Ja. Ja, de var ju huvudakter på Donington. Kiss ena dagen och Ozzy andra dagen. Det var häftigt. Det var ju stort ändå, för det var en bra headline-spelning på den på Donington. Där skulle man ha varit egentligen. Det var en del svenskar som var där. Ja, det var rätt så många. Ja, ganska många, ja. Får jag fråga de som var där? Det här har jag nämligen undrat över. Både när det gäller det här och Glastonbury. Om man kommer till Glastonbury och är hyfsat nära stora scenen, blir man kvar där framför den här scenen i flera dagar? För jag menar, det går inte att ta sig någonstans. Så jag menar, jag har ju sett de här utzoomningarna över publikhaven. Det går inte att gå någonstans. Jo, det går att gå, Bernt. Det är inga problem. Ja, men det är ju enorma publik. Ja, det är mycket. Och tyvärr är det dyrt också. Dyrt som attan. Men 96 skulle man ju ha sett. Där hade man fått oss ena dagen och Kiss andra dagen. Men det såg man ju sen på MTV, det där kommer jag ihåg. Ja, de visade i MTV Europe. Det var en av de första gångerna man fick se live-klipp på återförenade Kiss. Jag minns som körde Firehouse och God of Thunder, kommer jag ihåg. Så var det någon jävla slibbig intervju med Paul Stanley och Vanessa Warwick där han var lite så här halvslemmig och skulle vara sexsymbol igen, fast han var 50. Ja, men han var ju sexsymbol, va? Inte då. Jo, 96 var han då fortfarande. Ja, tänk på hans håriga bringa. Oj. Okay, welcome back to Headbangers Ball. You've reached the final part of the show, and this is a true climax. We've got an exclusive interview with Kiss for you, and I've got Paul and also Peter joining me here backstage at Donington. So it's lovely to see you guys. It's wonderful. And before we started shooting, I'm here to say that Vanessa did in fact climax. So this is truly a climax. How can you tell? How can I tell? Yeah. You were quaking. I am. I'm quaking. I'm so happy. Think of it.
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Vilka Black Sabbath-låtar är era favoriter? Säg bara det ni tycker. Ni behöver inte rabbla. Och har ni inte många låtar så rabblar ni inte många låtar. Nej, men jag kan säga rakt av Iron Man och Paranoid. Ja, Paranoid är en bra låt. Det är en jävla bra. Iron Man också. Ja, den är, War Pig skulle jag nog stoppa in där och Children of the Grave och Sabbath Bloody Sabbath. Så då börjar det bli bra det här. Du tog två av mina. Children of the Grave tror jag min absoluta. Den gick ju publiken igång på ja, men det är klart. På jordgubben där. Fy fan vad de gick igång på den. Var så bra. Men sen har du även Electric Funeral, Paranoid, Sabbath Bloody Sabbath. Och även då senare låtar med andra sångare. Det finns ju också andra bra låtar. Och då ska jag nog faktiskt säga med den här, vad heter han då? Tony Iommi. Nej, Tony Martin. Tony Martin. Southern Cross heter den så. Sign of the Southern Cross. Den tycker jag var jävligt cool. Det var en sån här 80-talslåt. Men den har ju han svensken gjort jäkligt bra. Han som sjöng i Heat en gång i tiden. Och Erik Grönvall kanske. Han har gjort han har en jävla pipa den killen alltså. Otrolig pipa. Ja, han är ju duktig. Och sen hans historia är ju helt otrolig. Jo, han var ju nära att dö och sen kom tillbaka. Vad hade Bernt för favoriter då? Pratar ni om Sabbath eller om Black Ozzy? Sabbath. Han sa ju flera Ozzy-låtar som han gillar. Ja, men då blir det Crazy Train igen. Och Paranoid. Nej, men Paranoid Crazy Train Crazy Train är ju fel. Det är Ozzy. Ja, men det är ju en hyllning till Ozzy. Det måste vara Ozzy. Ja, men det var först Black Sabbath-karriären. Jag tror han tänkte ta Ozzy-låtar sen kanske. Ja. Men Johan då? Vilka Black Sabbath-låtar har du då? Tomorrow's Dream. Va? Det var en från Left Field. Vad är det för låt? Jag vet inte vad det är. Vilken skiva? Det här är Live at Last. Black Sabbath. Jaha, från den. Det är den där med månlandskapet eller vad det är för någonting. Ja, och sen är det Snowblind. Inte Ace Frehley. Nej, men den är bra. Det blir nog en bra greatest hits med det där egentligen. För det finns ju Black Sabbath-låtar, men
För mig personligen har jag svårt att hålla mig i form en hel skiva. Det har jag väldigt svårt för med Black Sabbath. Och låtar här och där, om man blandar ihop det så blir det jäkligt bra låtar. Det blir det. Men då går vi på oss i solokarriär då, Bert. Nu får du börja. Ja, vi vill prata lite med Johan först här. Återigen, för er som lyssnar så kommer ni inte fatta ett skit av det här. Men det som, en annan sak som jag har varit fascinerad av när det gäller Johan hela kvällen, för det är kväll, det är att för er nu som tittar och så ser ni, titta noga på Johan Wallin. Och så tittar ni på Johan Wallin till höger i bilden och Johan Wallin till vänster. Det är alltså 2 Johan Wallin som ni ser. Den ena har en Alex room service-tröja och den andra har inte det, så att ni liksom kan se skillnad på dem. Och jag tycker det är otroligt fascinerande faktiskt med 2 Johan Wallin. Och då är det så delar ni på avsnitten sen så att det är varannan gång så är det då Lilla Johan den Wallin. Ja, Ja, precis. Vi har gjort en deal. Du tänker på... Det där är Ozzy. Ja, nu det är Ozzy. Det är Ozzy. Jag tyckte det där Han kan säga saker som Ozzy brukar säga. Ja, där ja. Men när man tittade nyss här så såg det ju ut som att ni var... Att vara Johan Wallin? Nej. Du får byta till såna här runda glasögon. Då är det ju det här är Ozzy, och eftersom vi pratar om honom ikväll så tänkte jag att får han vara med. Ja, det så är det. Bra. Men vilka låtar nu då med Ozzy? Jag fick ju frågan för ett tag sedan. Vad Ozzy gjort för avtryck i ditt liv? Ja. Och då går vi tillbaks till pizzerian. Och mamma har ju sagt att det där är ju jättestarkt det där med pizza, det ska du inte äta. Och vi går till Engelbrekts i Högdalen. Och så frågar jag grabbarna, Tommy Blom och en del andra. Ja, den Tommy Blom. Vad ska man äta här till lunch? Ja, du ska äta pizza. Det är gott, säger de. Det här är 1978. Och de som är Magnus Uggla-fantaster, de kommer att säga men det sparar vi till en annan gång. Hur som helst. Och jag levde på Capriccioso för jag trodde att det var liksom det enda man kunde äta. Det vill säga samma sak nu när man kom till Ozzy. Jag trodde ju länge att Ozzy, det var det som Anders Tegner tyckte om och det var det som Anders Tegner spelade på Heavy Metal Heaven 1981-1982. Och jag kände att nej, det där är inte min grej. Varken det eller Whitesnake eller de andra banden som vi körde. Utan jag tänkte att det där är Anders Tegners musik, det får han lyssna på. Så tar jag någonting annat istället. Sen så kommer Marco och säger att hörru du, Bernt Månsson, nu får du berätta vad Ozzy betydde för dig. Och jag vet vad jag sa. Jag sa så här, det var inte så mycket. Sen började jag titta på Ozzys repertoar, hans plattor. Och så inser jag det. Att han har betytt enormt mycket i mitt liv utan att jag vetat om det. För Ozzys låtar har gått där liksom och smugit, gått bredvid mig ungefär som döden som går bredvid den hela livet ända tills den kommer och tar den. Och där har vi ju alla de här låtarna som jag pratat om. Vi har till exempel Mr. Crowley. Vi har Crazy Train. Vi har Shot in the Dark, Bark at the Moon. See on the Other Side, passande låt för övrigt. Working Class Hero, No More Tears. Ja, vi slänger in en Paranoid i det här. Och jag blev så otroligt förvånad och överraskad själv över att han har gått där vid min sida hela mitt vuxna liv och jag har inte förstått det. Nu har jag burit vittnesmål, kära vänner i denna podd. Både ni som är med oss och ni som lyssnar. Och ni som är här, alla 5. Tack. Daniels Ace-favorit, eller Ozzy-favoriter. Ja. Nej, men om jag säger 2 låtar som jag bara kom på så här rakt och som jag tycker är jättebra. Så är Bark at the Moon. Nej, faktiskt inte. Den är snäppet under, men den kanske skulle vara 3. Men 1 är nog Shot in the Dark. Jaha. Och då tycker jag ni ska gå in och lyssna på den här. Gå in på Spotify och söker på Bruce Kulick och Shot och få upp den. Det är en jättekul version på den. Det var så jag hörde den. Jag tror jag fastnade för den först innan jag gick till Ozzys version.
Och sen är det ju ett av de coolaste riffen ever och roligt att spela på gitarr, det är Crazy Train. Lite tråkiga val kanske, men det är de två som har stått ut ordentligt för mig, så jag nöjer mig där. Ja, men det är ju stora låtar. De är bra, de är riktigt bra. Det kommer man inte så lite 80-tals, men ändå inte töntiga. Nej, men det är väl lite, hans låtar kan vara 80-tal, men de håller fortfarande. De har inte blivit så att de är inte så här 88 tidslåsta. Hairband, nej. Nej, det är ingen Poison. Nej. Nej, för jag har ju 4 låtar på min lista. Ja. Och jag kommer vara lite tråkig också. Jag har ju också Crazy Train där och Bark at the Moon. Sen har jag Mamma I'm Coming Home. Och sen har jag faktiskt en duett med Lita Ford som heter Close Your Eyes. Den är ju snörig som fan. Men... Ja. Jo, men den är bra. Den är fin. Den är jättebra, den låten. Du vet, när hon körde den nu efter han dog. Det skulle inte ha varit många torra ögon på den konserten. Jag såg hon hade en spelning precis. Heaven is in the palm of my hands and it's waiting here for you. What am I supposed to do with a childhood tragedy? If I close my eyes forever, will it all remain unchanged? If I close my eyes forever, will it all remain the same? Otroligt trevlig också, det är hon tycker jag. Ja, Lita Ford. Tycker du bara för att hon det är mer hänger på dig. Otroligt snygg också. Det är därför han håller på så här. Ja, otroligt trevlig. Fråga Johnny, hon var jättetrevlig. Ja, jättetrevlig. Men då måste jag få ställa den här frågan. Det kanske egentligen ska vara som ett quiz i vår Facebookgrupp. Ja. Men jag har försökt att reda ut en sak idag angående Lita Ford. Det är ju som så här att det finns vissa årskullar med framförallt unga herrar som hade Lita Ford i taket. Och så finns det de som inte hade Lita Ford i taket. Och jag försöker komma fram till vilken årskull det var som hade Lita Ford i taket. Jag hade Lita Ford på väggen med Hot Pants. Det var nog en eran årskull. Men de här speciella Hot Pants. Det var inte, för min tid då var det mer Samantha Fox som... Nej, inte på Out for Blood-skivan. Nej, tjejerna eller killarna hade ju hon som favorit. Hon var ju livsfarlig på Out for Blood-skivan där, kommer ni väl ihåg? Ja, nej, jag tycker hon är jättefin fortfarande nu, fast hon är kanske 60 någonting. Jättefin. Det enda tråkiga är den där fula Budweiser-loggan som hon tog bort sen. Men det är ju hon hade ju Budweiser på så hon täckt för det med svart bara nu. Ja, Budweiser. Ja, alltså Budweiser. Ölen. Budweiser. Den jätteful sån där. Ser ut som ett timglas nu istället då. Men Johan, vilka är dina favoriter med oss? När du får craving. Oj. Vad hade vi? Topp 3? Ja, du får se vad du vill. Säga så många som du vill. Jag gillar Bark at the Moon. Vad har vi mer? Secret Loser. Shot in the Dark. Ja, det är en klassiker det också. Videon är lite speciell. Osmos från 95. Ja, det See on the other side. Ganska tilltalande idag. Nej, jag tror vad heter den då? No More Tears. Ja, den är fin. Ja, den är bra. Den är också riff, både bas och gitarr. Nej, men han har ju, det finns ju oändligt egentligen. Ja. Mycket bra låtar han har gjort.
Det är ju det som är svåra med honom, att han har gjort lite för mycket bra låtar. Jag menar, jag gillar även Mama I'm Coming Home. Ja, det är ju fantastisk. Och Close My Eyes Forever med Lita Ford är ju, det är ju kunglåt. Men jag kan väl säga så här att jag gillar ju hela Bark at the Moon-plattan. Jag gillar hela Ultimate Sin-plattan. Men du, Johan, det låter som att du gillar Ozzy Osbourne mer än Black Sabbath. Ja, det gör han. Ja, men det gör jag. Absolut. Absolut. Och det är jag första att erkänna. Det är inget tal. Ultimate Sin vet jag att Ozzy själv inte tycker är något bra. Jag vet inte varför han tycker han så. Han kanske tyckte väl att den var lite för... Ron Nevison. Vad hette den där jävla gubben som kom in? Ron Nevison. Lökig. Det är lite för soft, och kanske låtarna kunde nog ha varit snäppet hårdare. Man kunde nog gjort låtarna hårdare överhuvudtaget. Ja, nej, men jag lyssnade faktiskt, om det var igår, på en soundboardinspelning från Ultimate Sin-turnén 86 från Kansas. Det var ju tydligen en radioinspelning. Och satan i gatan vad mycket synt det är på den konserten. Shot in the Dark med det här basintrot, och det är nästan mera synthesizer än vad det är elgitarr. Vilket var en liten chock så här, att jag inte okej, men det var ju men det var ju typiskt för den perioden. Det kommer vi aldrig ifrån. Och samtidigt får vi en cred att han spelade ju fruktansvärt mycket låtar just på Ultimate Sin-turnén från den plattan. Vilket är ju alltid roligt när något band eller artist spelar på sitt senaste liksom. Ja, precis. Och inte bara kör de här gamla hitsen, utan han körde ju faktiskt 6 eller 7 låtar från den plattan, och det är ju någonting som Paul och Gene borde tänka på, eller Gene och Paul gjorde ju det. De körde ju jättemånga från Creatures-plattan första konserterna. Ja, det berodde ju mer på att de behövde byta spår från det gamla Kiss. Så du har ju från 82 till egentligen 85, 86. Ja. Då är det bara nu ska vi inte bli bittra här. Nej, men tänk också, Crazy Nice-plattan är också ganska många låtar från den plattan som... Men på 80-talet var det ju mycket låtar från aktuell växla platta. om liksom till den nya. Ja, men det blir lite kul när man liksom promotar en ny skiva och liksom verkligen tror på den och spelar den. Och sen är det ju det att man måste ju spela låtarna för att fansen ska liksom börja gilla dem. Man kan ju inte ge dem en konsert och sen, nej, det var inget bra. Marco, det är ju därför du är så nöjd med att de alltid kör den här Say Yes från en av de senare plattorna. det är därför. De verkligen försökte få oss gilla den, och till slut älskade den. Den är ju gudomlig. För fan vad bra Say Yeah är. Om du lyssnar på låten, så är det ju ett... Nu var det en Ozzy-podd det här, så att nu stänger vi den där gluggen. Vad är detta för någonting? Nu är det så här att vi har skrivit på ett avtal där det står att säga ska inte hyllas. Det står det finstilt om de har missat det. Nej, sorry. Jag för min del, om jag ska lyssna på Ozzy, så är det Bark at the Moon. Jag har älskat den sedan första gången jag hörde den. Jag tycker fortfarande bra gitarrspel och alltihopa. Sen visst, den kan bli uttjatad, men det är en bra låt. Punkt slut. Och sen gillar jag faktiskt Crazy Train som alla andra. Men den har jag tröttnat på faktiskt mer på senare dagar, för att man har spelat den för mycket. Speciellt när den kom där i början. Fy fan vad jag tyckte den var bra. Allt det här och alla de här ljudeffekterna som var på den. Men du kan förstå att någonstans är en bra låt i sig. Men det är ungefär som Rock and Roll All Night. Ja, jag vet att det är som du har AC/DC, Thunder och Struck. Man kan tröttna på, men det är en bra låt. Du går igång på det. Har du lite öl i kroppen så kommer det direkt att foten börjar röra på sig. Allting börjar studsa i kroppen och sånt här. Det kommer man inte ifrån. Men en snabbis, var det någon annan än jag som såg AC/DC när de var i Göteborg? Nej.
Nej, det var bara riktigt bra faktiskt. Inte intresserad faktiskt. Nej, jag var där så jag tänkte jag går och testar. Jaha, jag trodde du hade köpt biljetter för att gå och titta på det. Nej, jag var ju där med... Jag var inte där av den anledningen. Men fan, jag är inte spelat. Men du gjorde någon Ozzy-hyllning på balkongen såg jag. För det stod ju Sharon i texten och det kom en morgonrock där. Det var en snygg. Orange och vit. Det bästa är att Daniel står med en Kiss-jackan på sig. Ja, det är klart. Ja, det här det är så roligt. Ja. Jag hade ju den där vi vann på, Bernt och Marco vann ju den där tävlingen när vi krossade alla de andra. Alla andra svenska Kiss. Det blir vi snälla, inte så här högmodiga igen här. Okay. Nu går vi det. Fanns det några fler Kiss-kopplingar eller har vi tagit alla nu? Då? Vi har tagit allihopa nu. Okej, då går vi till... Jag tog dem vart efter... Då går vi till den sista frågan. Arvet efter Ozzy. Vad har han lämnat kvar efter sig nu? Allt, såklart. Han går ju längs med mig nu hela tiden med sina låtar. Och jag visste inte att han hade gjort det hela tiden. Så att han kommer få fortsätta gå med mig i skuggornas dal. Jag tror han har ju haft en lång karriär. Han har gjort mycket bra och som Johan är inne på, han gillar hans Ozzy solokarriär mer. Men i slutändan blir de flesta artister ihågkommen för när de liksom broke through, om man så säger. Så att jag tror ju att om 20 år så kommer man att prata ganska mycket om att Black Sabbath var genrebrytande, genreskapande, en vad ska man säga, boom för att få igång en hel genre. Och det är ju det han kommer att bli ihågkommen för. Det är ju de här första, precis som det kommer att bli med Kiss. Ingen kommer att säga att Animalize var en jäkla bra skiva om 20-30 år. Jo, Magnus. Ja, en. Och Johan eller två. Jag gillar det också. Så att vi kanske är 3. Men förutom oss 3, inte så många andra. Men det är ju genombrottet. Och när du läser historieböckerna kommer det stå Ozzy Osbourne var med och skapade början till den typen av musik. Jag tror personligen att det är... Han kommer bli ihågkommen för Black Sabbath, det han skapat där och gjort. Men han kommer bli ihågkommen för sin solokarriär också. För den var så pass stor att den var ju nog... Ja, den är mer bland människor så är den nog större än Black Sabbath sig själv, hans solokarriär. Jag tänkte precis säga det, undrar om inte han var större som solartist. Jo, om man säger bara en liten sak till. Han var ju kanske populärare, men det var inte lika genrebrytande. Nej, och det är det i historieböckerna, då står det om stora förändringar, stora händelser, och då är det ju början på Black Sabbath, tror jag. Men vi kan ju stoppa in det att han har ju vågat och byta genre och göra olika saker. Och alltid tagit till sig nya influenser, lyssnat på andra artister, bjudit in dem. Han har ju varit väldigt öppen på det. Och han har ju haft sina Ozzfest dit han har bjudit artister. Och mitt i grungen och allt det här och den tiden med nu-metall, där står en gammal gubbe och sjunger sina gamla låtar fortfarande medan nu-metallbanden och grungen står och spelar samtidigt. Det är rätt så stort tycker jag. Att han själv är huvudkaraktären och alla ser fram emot att få se honom medan det är helt andra band innan. Så att han var banbrytande. Sen vet inte jag om vi ska ge äran åt honom eller om det är hans fru. Det vet jag inte. För att han hade ju inte mycket att säga till om. Det kommer man ihåg på det här klassiska när han ska ut på en julturné. Och det är med på The Osbournes. Och frugan har skaffat en ny maskin. Bubbelmaskinen som blåser bubblor. Ja, just det. Och han står och säger, fan jag är fucking the Prince of Darkness. Vad har bubblorna med att göra? Och sen presenterar hon nästa, du ska komma in i en släde. Aldrig i livet. Och så får vi se klipp från konserter. Då sitter han i bubblor och kommer in med en släde. Punkt slut. Så var det bara. Så att jag vet inte. Han har nog mer att tacka sin fru för sin karriär än vad vi tror faktiskt. Ja, men å andra sidan... Han var ju en strulputte. Ja. Liksom. Han fixar ju inte att hålla ordning på grejer. Han behövde någon som styrde honom och så Sharon var ju perfekt. Ja, han styrde honom med järnhand på både gott och ont. Och det vart ju lite så här bad cop och the good cop.
Lite grann som Ace Frehley i Kiss. När inte han får en ledning så då gick han då spårar det ur. Ja. Då spårar det ur. Då behöver han lite vägledning. Men ändå är det ju Ozzy som har gjort jobbet i varje fall. Ja, Ozzy gör jobbet för att det är ju han som är artisten. Ja, precis. Men han behöver den här... Någon som pekar med hela handen. Guidance eller vad det heter på amerikanska. Ja, de pekar med hela handen liksom. Eller Vinnie Vincent behöver en chef som kan bestämma över honom. Det är lite samma sak. Där har du också att han var ju som bäst när han var med i Kiss där. Sen när han inte är med där så blir det ju bara pannkaka och ingenting annat. Tyvärr Bernt, så det är sanningen. En riktig pannkaka. Jag hörde inte det där. Nej, såklart du inte gör det. Men vad tycker ni andra, Roger och Bernt och Johan? Vad tror ni att hans legacy är efter det här? Nej, jag är nog inne på det Daniel säger. Den genren av musik kom ju 1970. Då hade ju liksom inte den genren riktigt kommit än. Så det var ju någonting. Men jag har en känsla av att Ozzy framstår större än bandet, om jag säger så. Ja, det kan man nog säga. Att han fast det är otrolig gitarrspelare som är med där, Tony. Och jag undrar hur han har kunnat smälta det där egentligen. Han verkar väldigt ödmjuk. Ja, det är han ju också. Fast han hade ju tufft där med Black Sabbath på 80-talet. Fan vad han fick harva där och slita och ungefär som Paul med Kiss där. Samma grej, man får slita och harva och bearbeta och se till att man kommer dit och kan göra de här återföreningarna. Nu har inte jag hängt med Black Sabbaths karriär när de har bytt sångare till Dio och såna här saker. Dalar inte deras karriär då? Ja, verkligen. De fick ju en liten revival med Dio där i början på 80-talet. Men det räckte inte så länge. De var ju ovänner där också. Så det slutade faktiskt, tror jag, om det var då, eller om Dio var ju där 2 gånger i bandet. Men en av gångerna så var det så här att Black Sabbath skulle öppna för Ozzy Osbourne på en konsert. Och Dio sa, nej det gör vi inte. Nej. Och så resten av banden, jo det gör vi. Ja, men då slutar jag. Och så slutar Så det är inte lätt. Han var väl lite, han ville väl vara, ni vet, top of the line, Dio. Han vill inte spela andra fiol. Men jag har den känslan i varje fall att Ozzy var över bandet liksom. Det var Ozzy som var egentligen bandet. Mhm. Det kan vi ju diskutera hur mycket som helst egentligen. Att det är olika, det är vad vi känner. Jo, men alltså de flesta man frågar vilka som var med i Black Sabbath, alla kan ju säga Ozzy, de andra kan de inte säga vilka som var med där, så att vi vet ju. Det har du rätt. Han är också stor där. Ja. Men vad säger Johan? Vad har du för... Ja... Kommer du berätta för barnbarnen sen? Ja, det fanns en farbror och som hette Ozzy. Ozzy har ju betytt fruktansvärt mycket för musiken och rock'n'roll-arvet. Just han var ju galen och så jag tror att han kommer ju inte glömma sig första taget, utan han har ju liksom satt en stämpel. Precis som Kiss med underhållning på scenen. Sen blev han väl även känd just för sina alkohol- och drogproblem. Tokigheter. Absolut, så att jag tror att Ozzys namn kommer leva många år framöver. Dels för hans personlighet och dels för hans musik. Jag menar, han har ju sålt fruktansvärt mycket plattor som solartist och gjort många bra låtar, och han kommer ju även vara känd som sångare i Black Sabbath, så att jag tror att många generationer fram så kommer man komma ihåg Ozzy Osbourne, helt klart. Ja, det är en ikon, det kommer vi inte komma ifrån. Nej, så är det går inte. Sen vet man ju inte hur många unga som lyssnar på det här. Jag tänkte bara ett snabbt exempel. När jag var på AC/DC på Ullevi, så tänkte man, nu går man in och så får man ställa sig där och så är man yngst där. Ja. Nej, det var jag då inte. Jag köpte en sån där biljett som man kan glida in längst fram och vara ganska långt fram.
Jag orkar inte lyssna på det där förbandet. Så det var jag och en dansk. Det var lite roligt. Jag pratade med den här dansken i en pub innan och vi började prata. Jag på svenska, han på engelska. Efter 1 minut han på danska och jag på svenska. Men efter 1 minut pratade båda engelska. Det går inte att förstå dem. Det var ingen som sa någonting. Vi gled bara in i engelska. Det var rätt coolt. Nej, men det jag skulle komma till var att jag skulle säga minst hälften var 30 eller yngre på den konserten där framme. Det var rätt häftigt. Så det finns men det är ju det att det är ju klassisk rock'n'roll. Men det är ändå kul att de kommer dit. Jag menar, de måste ju ändå, och de sjöng med och det finns hopp. Men det finns hopp. Så är det ju. Så att, har vi någonting mer att säga om det här? Oss eller mer? Eller? Ja, vi får väl avsluta med att säga att han fick ju den ultimata, the ultimate avslutning på karriären och på livet. För det var inte bara någonting han sa där, att jag vill ge tillbaka till mina fans. Han ville verkligen. Så han kämpade in i det sista för att genomföra den här konserten. Och Tony Iommi sa, men vi kan inte köra så många låtar. Och Ozzy stod på oss. Jag ska köra mina Ozzy-låtar och vi kör Black Sabbath-låtar. Jag fixar det. De tittar på repet och det här kommer inte att gå. Men han tog sig igenom det och mitt minne, jag måste bara säga det är ju när han sjunger Mama I'm coming home och man får se kids, alltså 30 och yngre som står och bölar där i publiken, inte ett öga torrt. Jag menar, men det blir ju den blir ju väldigt personlig. Jag kan inte komma på en bättre avslutning på en karriär och så dör du direkt efteråt också medan det är aktuellt. Ja, det var ett fantastiskt avslut från honom. Var det precis 2 veckor? Var det 2 veckor? Det var väl någonting sånt. Ja. Lite chockartat att det kom så fort. Men det kan ju vara som Bernt sa där i början, att man har lagt ner all energi där och sen är jag är färdig. Ja. Sen råkar det ju bli, vad var det, en hjärtattack med infarkt. Hjärtinfarkt och så svart hjärtstopp och då det gäller att se till att man har en sån här hjärtstartare i närheten. Tänk på det. Han var färdig så att det var. Ja, men det går alltid att få igång. Han har varit död förut. Vad ska du med en hjärtstartare till? Ja, så att du får hjärtinfarkt så kan du få igång hjärtat igen. Ja, fast hjärtstartare är helt värdelös om du inte kan HLR. Ja, men du får instruktionsbok med det på båda två där. Det står ju där. Är det någonting du lär ut på din kurs där på tåggrejen eller? Ja, men det är bara sätta på hjärtstartaren och trycka på knappen. Nej, du måste göra allt det andra också. Det är det jag menar, men det är bra att ha en sån apparat. Ja. Men pojkar, de här hjärtstartarmaskinerna som finns, de har ju talsynteser i sig, så att det är inte liksom att du bara står och vad ska jag göra här? Jag för mig att de ger instruktioner samtidigt vad du ska göra. Det är public service information. Ja, det är public service. Så tänk på det. Att du kan inte skicka på ström om det är hjärtfrekvens på dem heller. Nej, usch då. Ja. Var det någonting mer sorgligt, läskigt? Nej. Ska vi stänga locket på Osbourne och tacka för den tid han gav oss då? Absolut. Så hoppas vi att det dröjer till nästa ikon dör. Det dör många år tycker jag. Ja, tyvärr har vi börjat närma oss den perioden där nu. Att han blir några tunga år. Det är som ens föräldrar ligger i riskzon. Ja. Rocklegender ligger på riskzon. Man börjar själv komma till riskzon. Nej. Man vet aldrig. Döden kan ju komma när som helst. Så att det är bäst att passa på att leva så gott man kan. Säg något glatt nu som slut. Mitt råd är fortfarande... Lev livet. Ja, men som sagt, rök inte, drick lite mindre, gå till läkaren, gå på de här årliga check-upsen som ni... Så har du gått till läkaren? Läkaren eller räkaren? Läkaren. Jaha, jag tänkte att fanns man går på restaurang. Ja, det kan man göra. Gå på räkaren. Ja, men sen tror jag också gå lite mer än åk. Det tror jag är det viktigaste. Det säger alla, Men jag säger i alla fall, man ska njuta av livet. Det gjorde oss och då ska vi göra det också. Ja. Så njut av livet allihopa. Och Live to win. Så kommer vi tillbaks med vanliga poddar här sen igen.
snart här. Och Berntjournalen. Och det får vi inte glömma, det här var ju första efter sommaruppehållet här nu. Så att snart förväntar vi oss allihopa vara på Trollhättan. Gott folk! Nu är det bara en månad kvar tills Trollhättan Rock City drar igång. Patrik och Henrik och de andra har satt ihop ett späckat program för dig och mig och alla andra som kommer. Jag kommer att ta med, eftersom det är finalen på min 1975-föreläsning, kommer jag att ta med lite bilder och någon liten film som inte har varit med någon annanstans på turnén. Plus att vi ska titta på Detroit 75 halvtimmen på storskärm tillsammans i grupp. Kanske blir det lite grupparbete efteråt eller en liten workshop eller en liten sammanställning på 14 A4-papper där vi går igenom vad det är vi har tittat på. Om en månad ses vi. Trollhättan, Rock City, 13 september. Fantastiskt! Roger kommer väl vara där, Johan Wallin. Ja. Men Daniel, det vet vi inte. Det är så jävligt långt bort. Så Nej, Daniel, du var ju i Göteborg, det är ju ännu längre bort. Men, jag får se om jag kan åka på grund av min hälsa. Ja, just det. Men vadå? Är det så dåligt? Han är en Ossi, han är i Ossi-stadiet här. Ja, men jag har ju fruktansvärt yrsel. Ja. Har det inte blivit bättre då? Ja, det går ju så här liksom. Aj, fan. Är det såna här kristallgrejer eller vad? Nej, jag åkte på för ett år sedan inflammation på balansnerven. Och när man får det så blir nerven skadad. Så den läkar då på något sätt? Nej, den kommer aldrig läka. Det är därför jag kommer få såna här skov hela tiden. Aj. Ja. Ja, vad tråkigt. Ja. Men jag kommer skänka den biljetten till dem i varje fall. Så att... Ja. Men vi får hoppa. Då ligger ju Minikiss i illa. Ja, men det kan jag ta mig till, för där kan jag åka taxi. Taxi. Ja. Titta på de kortväxta. Ja, men att dra ända ner till Trollhättan liksom, jag vet inte om jag orkar det rent fysiskt. Alltså. Nej, och sen kommer ju Bernt. Nej, men om vi inte tar oss dit, då får vi väl se något underbart reportage där Bernt går och snurrar runt. Det ser man ju fram emot. Ja, det vill jag säga, flöjten. Skinnflöjten? Ja, nej, inte skinnflöjten. En vanlig flöjt ska den vill Bernt. vi inte se. Nej, Bernt ska inte blåsa i skinnflöjtar som Daniel sa här nu, så det är helt fel. Han ska blåsa i en flöjt. Avslutningsvis så vill jag passa på, inte bara tacka alla er, utan att påminna om att på söndagarna vid 19:30-tiden, då finns det ytterligare grejer att titta på. De här poddarna kommer ju på fredagar. Våra vanliga poddar kommer alltid på fredagar 6:00, om det inte är något special. Det hade i alla fall vår producent Marco Rovinen sagt. Ja. Men Berntjournalen, som är telegramnyheter, för jag älskar nyheter. Topplistor och nyheter. Det är tydligt. Ja, och de sänds nu på söndagar 19:30. Det är bra. Så ni inte glömmer bort det. Hittar ni på de där nyheterna? Ja. Ja då. Får ni reda? Jag tyckte jag hittat bra format för dem, liksom 20 minuter ungefär. Ja, för det är det jag sa till Bernt, ska han hålla på med sånt här så ska det vara kort och intensivt. Ja, intensiv. Ja. Oj. Ja, så att det jag var tvungen att jobba på min semester för Bernts skull där. Fan det var snällt. Ja, det var snällt. Med en uppkoppling. Vad tog det? För att 4 dagar. För att få upp 3 gigabyte, 2 timmar. Ja. Men kommer den här sändas efter Trollhättan har varit? Nej, det här sänds precis efter ditt avsnitt är klart. Så veckan efter så kommer den här. Så kom gärna fram, nu kan jag säga det, kom gärna fram på Trollhättan Rock City och säg hej. Och nyp gärna Johan i baken, han tycker om det. Han uppskattar absolut. Nej, men kom gärna fram och säg hej. Och jag vet att vi har en lyssnare som skrev till mig att oj, ska du på Trollhättan Rock City? Ja, sa jag. Oj, jag vet inte om jag vågar komma fram och säga hej. Ja, det är väl ingen fara. Ja, men det är bara att komma fram. Det är bara att komma fram. Jag är jättesnäll så att inga problem. Johan. Men du får tänka på att Johan är ganska lång, så bli inte chockad när du säger han. Nej. Fast tänk på en sak nu, Johan. Lär dig utav mig. 1980 på söndagstelefonsvararen så sa jag till Kiss-fansen, kom gärna och hälsa på mig efter konserten.
Och det gjorde de. Ja, men nu är det så att Johan har inga gruppidrömmar. Behåll dina gruppidrömmar för dig själv. Dela inte med dig utav den där kakan. Jag hade 50 pers på mitt rum. Ja, så att jag vet inte. Och så det har varit lite övermäktigt det där för dig. Och jag bor på, vad heter det, hotellet? Är det 50 hade meter? Hade de tagit några kort på den där Bernt-festen då? Det var sån här som Hotel and Hell fotosession. Ja, det är så det stod ut. Och alla är guld. Ja, du vet, det hade varit något. Men vi försökte ju på Dalhallen när Kiss var där och bjuda in till hotell. Det kom inte en kotte. Nej, Noll. Det var ingen som hittade dit. Det var ju bara så. Bernt har blivit för gammal. Det var ingen efterfrågan längre på Bernt där. Ja. Så hej då, Johan. Nej, så ska vi tacka för alltihopa nu och så avslutar vi här. Tack till alla som har lyssnat och tack till alla ni deltagare. Det var trevligt samtal. Och sätt på din favoritskiva med Ozzy och tänk tillbaka. Hur bra han var.